Välkomna! det är dags för föreläsning igen här. Och jag kan flagga på en gång att den, den här föreläsningen kommer förmodligen dra över tiden en del, så att eh, ni får väl pausa och ta lunch när det passar er och så kan ni komma tillbaka och titta färdigt sen i lugn och ro. Det är det som är så grymt skönt med, med eh, livestreamen. Man kan verkligen köra det på sina egna villkor tycker jag. Det är klockrent. Uh, Alright, då ska vi bara kolla här nu så att vi har... Pausa och ta lunch när det passar er och så då kan ni komma tillbaka och titta Hoppas att ljud ska vi ju inte ha på den, den stänger vi ner. Så Då är allting igång. Och eh, vi avslutar väl, vill jag minnas, förra föreläsningen med att prata lite grann om eh, BBR-kraven och vilka riktvärden och sånt som gäller. Så Jag ska fortsätta här nu och gå igenom ett litet begrepp som vi inte riktigt har hunnit beröra men det är ett som, som förekommer väldigt ofta inom akustiken och det är efterklangstid. Det är som ett mått på ett sätt att beskriva rumsakustiken. Så det är en, det är en, en parameter som beskriver hur länge som ljudet stannar kvar inne i ett rum. Om jag till exempel klappar med händerna så här så tar det en liten stund innan ljudet dör ut helt. Och är man inne i en walk och gör så här Då låter det som ett litet klick och så blir det typ tyst direkt Medan om man gör så här inne i en katedral så BAM! Kommer det stanna kvar ganska länge. Nu känner jag att jag har mina airpods kvar från zoomsamtalet, så bort med dem. Jag hör lite illa när de där är i. Jag kan springa runt med de här hur länge som helst utan att <går> komma ihåg dem. Ja! Nåväl. Vi kör vidare här ska vi se. Det här, vart tar ljudet vägen? När ett ljud träffar en begränsningsyta, som en golv, ett vägg eller ett tak, så kommer tre saker att kunna hända. Så ljudet kommer att först och främst då absorberas. Och vad, vad som menas med det är att det omvandlas till värme. Det, den sätter igång ytan så att den börjar vibrera när, när ljudet träffar en, eller om det är en sån här akustik undertak till exempel som man kan se inne i lärosalar och allmänna lokaler och sånt här. Det är som mineralöl. Då kommer den partiklarna i mineralullen att börja skaka och vibrera och det omvandlas till värme och då förlorar den ju energi. Vilket gör att det blir mindre som kan komma tillbaka ut i rummet. Och Det andra som kan hända då det är att det reflekteras, alltså att det studsar. Så att eh, ljudet, om man tänker sig som en stråle som kommer infallande mot en, en yta. Då kommer den där energin i den här strålen att splittas upp i i tre olika delar. Dels så blir det lite värme som värmeförlusten när den sätter igång ytan så att den börjar röra på sig. Men sen kommer det givetvis också då att studsa tillbaka in i rummet lite grann. Och beroende på hur mycket som absorberas, är det väldigt hård yta så kommer nästan ingenting att absorberas och det mesta kommer att reflekteras och studsa tillbaka in i rummet. Men sen är det det tredje som kan hända också, att det kan transmitteras, alltså att det går vidare ut på andra sidan. Det åker iväg över till er granne så att de, de hör ljudet istället. Då. Men hela tiden då som man tänker sig en ljudstråle som åker iväg och träffar en yta, då måste energin fördelas enligt de här tre. Det är som tre fack som man kan sätta ner energin i. Och då är det ytans egenskaper som avgör hur mycket som hamnar i, i respektive fack. Hur mycket absorption, mycket reflektion eller mycket som transmitteras och åker iväg. Så efterklangstid då? Det är den tid som det tar för ljudnivån efter att en ljudkälla stängts av, att sjunka med 60 decibel. Så det kan, det kan då antingen vara att man skjuter en startpistol i luften, pang, eller att man eh, smäller en uppblåst ballong, det har jag gjort ibland också, eller att man då använder en, en sån här brushögtalare som den jag har här bakom mig. Jag kan dema. Jag på den här nu, förhoppningsvis inte alltför starkt ljud. Ja men sådär. Då, då slår man på. Man slår på den här så att man får ett bygger upp ett ljudtryck inne i rummet. Och så sen så Dödar den med den här. Här inne är väldigt väl dämpat, jag har ju min, min garderob här bakom mig också som är en väldigt effektiv absorbent. Och det är ett trähus, och det, har, det, har, det är inte särskilt hårda ytor här någonstans. Så här, här dör ljudet ut väldigt snabbt. Så det här, det här blir ju som ett, i, i kurvan när vi tittar på ett mjukt rum, Det bara, nästan direkt försvinner det. Så det så här det funkar när vi kör mätningar i fält, då använder vi oftast den här. Ah, det kan få stå och gå ifall jag behöver använda den till något mer. Vi får se. <hågår> Så vi har här två exempel, ett hårt rum och ett mjukt rum. Och eh, Vi har ljudtrycksnivå på y-axeln och vi har tid på x-axeln. Och Då ser vi också att ju, ju hårdare rummet är, desto mer kommer ju att reflekteras vid varje, varje studs, det blir mindre som absorberas. Och det gör ju att ljudet kommer kunna studsa fler gånger inne i rummet innan det har tappat så mycket energi så att det försvinner bort. Medan om man har ett mjukt rum istället, då kommer den ju att tappa mycket energi vid varje studs. Och det gör ju också att den kommer bara studsa ett par, tre gånger och sen är den borta. Och det gör ju också då att den dör ut snabbare, det blir en kraftig decay. Medan i hårda rummet så blir det en ganska långsam decay. Och så går man in och mäter det här. Det, det, det är ju i princip alltså att man går in med papper och penna med en linjal och tittar på en, en kurva hur den ser ut och tar ut lutningen på den kurvan och där får vi med hjälp av det kan vi ta ut då hur lång tid det här tog. Men, men det är ju ingenting, alltså i, i praktiken när man gör med här mätningarna så har vi ju... Mätaren gör ju jobbet åt oss, den, den, den registrerar upp den här tids kurvan och anpassar en, en lutning på den där och, ut, och så sen får vi ut efterklangstiden. Men det är det här som händer då. Och för att kunna mäta den här så måste man ju då givetvis också överrösta bakgrundsnivån så att man får en tydlig decaykurva. För är det ett väldigt bullrigt rum, låt säga att man vill testa efterklangstid i en industrilokal där det är en hög bakgrundsnivå, då får man ju aldrig de här 60 decibels dynamik. Att, att vi kanske bara kan överrösta så att det blir en liten topp som sticker iväg. 30 dB över, eller 20 dB över i värsta fall. Så hur, hur löser man det då? Ja, det blir ju som... Där. Alltså att om, om man har då en väldigt bullrig lokal där det ligger som stökar på här. Och så slår vi på då en sån här ljudkälla och försöker mäta en decay. Ja, då kanske vi bara kommer upp där någonstans, säger vi. Och så slår vi av den och så... Men, men då, då, då kan vi inte hitta den här 60 dB. För vi kan ju inte mäta det som händer här nere. Så det vi kan göra istället då, det är att vi tittar på en begränsad del av den här kurvan. Vi kanske kan mäta hur lång tid det tar att falla 20 dB. Och då får vi ut... Om det där är tiden det tar för den att falla 60 dB. Då kan vi få ut den här tiden och så gånger vi den där tiden med 3 För då får, om det tar Om det tar 3 sekunder för den att falla 60 dB och, det tar en, och, då, och då kan vi mäta om det tar en sekund och falla 20, ja men då måste du ta tre gånger en och falla 60, så då kan vi få ut vad den blir, även fast vi bara kan titta på en, en liten del av den här kurvan. Så det här är en anledning till att man gör med mätningarna, så har vi fruktansvärt höga ljudtryck. Vi vill ändå få så bra kvalitet på mätningarna som möjligt. Yes. Sen är det också så här att det här är ju inte ett mått som är konstant för, eh, en, för att, att det bara är ett t utan det, det, det är olika efterklangstid för olika frekvenser. För viss, vissa frekvenser absorberas ju väldigt effektivt, medan andra absorberas nästan inte alls. Och det är typiskt i de lägsta frekvenserna, som har lång våglängd, är svåra att stoppa. Så de kommer stanna kvar i rummet väldigt länge, medan de högsta frekvenserna de, de har kort våglängd och är därmed också ganska lätta att dämpa bort. Så de höga frekvenserna tenderar att dö ut betydligt snabbare i normala omständigheter. Så här ser formen ut för att, för att räkna på det här. Då. Det är en som, formen som kallas för sabines form, formen Wallace, C, C-Bine, Sabine. Jag vet inte exakt uttalandet, men han var en, en riktig akustiker som, som kom fram till den här formen. 0,163 gånger rummets volym delat med rummets totala absorption, då kan vi beräkna vad efterklangstiden blir. Och rumsvolymen är ju alltid densamma oavsett frekvensen, men den totala absorptionen... Nej, förlåt, där ska jag peka. Den totala absorptionen, den varierar ju beroende på vilken frekvens vi tittar på. Så kom ihåg det, är alltså att T är olika för varje frekvens. Och det här stora A då, det utgörs av absorptionsfaktorn som benämns alfa och den, den är egentligen ett tal som ligger mellan, mellan 0 och 1. Alltså hur många procent absorption får vi? Och så sen har vi gånger S då som är rummets totala yta. Så det är absorptionsfaktorn och ytan tillsammans. Och då får man fram den här som man brukar kalla... Det blir ju enheten då, kvadratmeter. Men man brukar ibland skriva kvadratmeter S för att förtydliga att det är en absorptionsmängd som det här handlar om. För den här alfa, den, den har ju ingen enhet, det är ju bara ett tal mellan 0 och 1, det är, en, det är en faktor som talar om hur många procent absorberas. Och då kan man prata om något som kallas för ekvivalent absorptionsarea. Och det är då summan av rummets olika delytor och respektive absorptionsfaktorer. Så om vi har ett typiskt rum här nu, en skokartong, med Surface 1, Surface 2, Surface 3 och så sen har vi nu tre delytor till då som, som inte syns i den här men golvet och de bakre väggarna också då. Och då kan man räkna fram då, för att vi, kan, vi kanske har en golvbeläggning med någon golvmatta eller någonting och så har vi gips, gipsväggar och så sen har vi ett tak som är av hård betong. Och då, då kan man ju räkna ut och vad blir den totala absorptionsmängden för en sån yta? Men då, eller för, för ett sånt här rum? Även fast vi har olika på olika ytor. Och det går då till på det här viset att, att man, man, man sätter den då som Alfa 1 gånger Surface 1, alltså Alfa för Surface 1, Alfa för Surface 2, om det, vad sa vi nu? Gipsvägg gånger S1. Då får man kolla en tabell då, vad är Alfa för en gipsvägg för, för, den här visa, för den här frekvensen gånger ytan. Plus Alfa 2 som är då den där, vad sa vi det? Det var ett betongbjälklag, så är det betongtak säger vi. Alfa för betong gånger ytan för den. Plus Alfa 3 gånger S3, ja, det var också en, en gipsvägg, så det blir som Alfa för gips gånger Surface 3. Och så fortsätter man sådär tills man har gått igenom alla delytor i rummet. Och så kan man slå ut det och då får man ut den totala absorptionsmängden. Och den är frekvensberoende, icke att förglömma. Så det här är en, som en metod som används för att göra enklare överslagsberäkningar. Man ska se vilket undertak måste vi sätta in i den här lärosalen eller på den här förskolan för att få en behaglig ljudmiljö? Här är en tabell nu som visar några vanligt förekommande material. Så nu tänker man att man se vad är det är för storheter som det handlar om. Alfa har ju då ett värde på mellan 0 och 1. Och vi ser som betong längst upp där och den är ju väldigt hård. Så extremt låg alfa-värde på den där, det är bara 1% som absorberas. Men när man kommer upp i, hö i högre frekvenser så tar den ju lite lite mer, men det är fortfarande väldigt lite, den är en väldigt hård yta. Gipsväggen då istället, den, den är också hård. Li inte lika hård som betongen men här är en intressant grej. På den lägsta frekvensen då börjar faktiskt gipsväggen att fungera som en absorbent. Och det där skulle ni kunna testa om ni har en lätt gipsvägg och så går ni bara och, och dunsar med, med handen mot den. Jag undrar om jag kanske till och med kan testa det här. Jajamän. Så här då till exempel som... Här har vi en gipsvägg och så kör jag... Att jag slår så här med den. Ja, ni hör att det blir en ganska dov duns då i, i väggen när jag slår. Och, och, och den dunsen som man hör där nu, det blir ju lågfrekvent, alltså den, den kommer i självsvängning hela väggen. Och då, då kommer den fungera som en basabsorbent vid just, vid just den där frekvenserna. Och det ser vi här då, alltså man får ändå hyfsad ljudabsorption vid låga frekvenser hos en gipsvägg. Det är också därför det blir lite behagligare ljudmiljö i ett eh, trähus som har lätta väggar, jämfört med ett betonghus där alla väggarna kanske är av är stenhårda. Mjuk matta på betong, när man rullar ut den där. Alltså den, den ger mattan är tunn och det gör alltså att låga frekvenser med lång våglängd är svåra att absorbera så den, den har inte så mycket effekt där längst ner. Men ju högre upp i frekvens man kommer desto bättre blir absorptionsförmågan här. Mer och mer och mer. Och det där märker ni om ni, om ni håller på att städer till exempel och tömma lägenheten. Så bara man rullar ut en matta på golvet så kommer ni ändå uppleva en skillnad, eller hänger upp några gardiner. Det behövs inte särskilt mycket för att eh, få en upplevd skillnad på de här högsta frekvenserna. Men däremot så kan det bli ändå ett bumligt ljud eftersom att man har nästan ingen absorption här nere. Stenhusmatta 25 och 100 mm. Här är en intressant grej, för där ser vi alltså att det är egentligen tjockleken, ju tjockare desto bättre. Men vi ser ju här också en intressant sak att även den tunna som den tjockaste stenusmattan är ju lika bra här uppe på de högsta frekvenserna. Medan den 100 mm den funkar ju bättre, och bättre vid de lägre frekvenserna, där har 25an nästan ingen förmåga alls. Och det här hänger ju ihop med ljudets storlek. För vi har en, ju lägre frekvens vi går, desto längre blir våglängden. Och våglängden blir längre och längre i förhållande till den här 25 mm och då blir den ju till slut... Den är så liten så den syns inte. Och då tappar den sin absorberande förmåga. Medan en 100 mm, den kommer ju att vara stor i förhållande till våglängden i ett bredare frekvensområde på en lägre och lägre frekvenser. Och det ser vi väldigt tydligt här också att den fungerar ju en, en, hela vägen ner. Medan 25 mm den ger upp här någonstans. Medan på de högsta frekvenserna, om våglängden är kort och absorbenten är väldigt tjock, då spelar det ingen roll om den är sådär tjock eller om den är sådär tjock, den får fortfarande absorberas väldigt effektivt. Sen har vi fönsterglas. Glas är ju populärt med modern arkitektur och sånt där. Så, och, och det ger en ljudhård miljö, det ser vi här också, att de högsta frekvenserna reflekteras tillbaka från glaset. Dock så har jag även fönster utan samma effekt som det här gick och dunsa handen i vägg, gipsväggen, den, den får en viss basabsorption här. 068 0, typ. Det, det är rätt bra värden det här faktiskt för lågfrekvent... Nej, förlåt, nu tittar jag på fel rad, ursäkta mig. Här, 035-025, ja, det, det är inte, inte helt fy i alla fall. Men på höga frekvenser så kommer den ändå bli väldigt ljudreflekterande. Och sen sist har vi en vattenyta här, bassäng, och den är ju... Titta här, den är till och med ännu hårdare än betongen faktiskt. Vatten är extremt bra på att reflektera tillbaka ljud. In, inte bra på att absorbera alls. Utan här får vi mycket som reflekteras. Och, och det gör ju till exempel att badhus kan bli ganska ljudhårda. Jobbig akustik eftersom det är vattenytan är det hårdaste som finns. Och sen övriga ytor är också stenhårda med, med, med kakel och sånt. Och det är väl också en sån grej som gör att man kan ibland uppleva alltså att ljud kan färdas väldigt bra över vatten. För det, det studsar i vattenytan och tappar ingenting nästan. Och, och det gör att det kan färdas lättare då på, på långa avstånd. Medan om man, om man då skulle försöka ropa åt någon över ett grästäckt fält. Ja, men gräset har ju mycket högre absorption än, än vad en hård vattenyta skulle ha. Men det gäller ju förutsatt att det är kanske spegelblankt, för att är vattenytan vågig så då kommer det att reflektera och sticka iväg åt något helt annat håll. Så då, då får man kanske inte den effekten. Och här har vi då en tabell då från, från de olika ljudklasserna som, som vi har då i BBR och, och de högre premiumstandarderna som man brukar titta på. Att, I bostäder så har vi bara krav i trapphus och korridor, för vi kan inte kravsätta hur folk ska inreda. Det här blir ju väldigt beroende av inredningen i, i bostaden. Däremot för lokaler så har vi en hel uppsjö med olika krav för olika rumstyper och vad de ska uppfylla så att de stämmer överens med den tilltänkta användningen. Och här är ett litet knep som är ganska vanligt förekommande idag också. Att om man har kortare efterklangstid i trapphuset så är det ibland möjligt att montera tamburdörrar med lägre ljudisolering. För ljudabsorbenter i tak är bättre bang for the buck än att sätta in dyra tambu tamburdörrar. För får man ner ljudtrycksnivån ute i trapphuset med någon decibel Ja, då kanske vi kan kapa motsvarande decibel på, på entrédörren. Och spara lite pengar och få en mer kostnadseffektiv lösning. Plus att det blir betydligt trevligare miljö ute i trapphuset när man vill, om man vill snacka med sina grannar. Och bara föra en konversation. För har man inte några absorbenter i ett trapphus så kan det vara ganska mycket klang där inne och svårt att höra vad som sägs. Speciellt om det är ett betonghus. Då ska vi se. Vi kör vidare här. Här har jag lite beräkningar, lite exempel jag tänkte vi skulle lyssna på. Och då tror jag måste muta min egen mick kanske också så att det inte blir lite rundgång och grejer i den. Men jag har två rumstyper nu som är simulerade här i en modell. Och här har ni då dimensionerna på de här två rummen. Och i båda de här exemplen så är avståndet mellan källa och mottagare 3 meter. Så vi ska lyssna på hur det låter. Jag ska Bara muta ner min mick. In language infinitely many words can be written with a small set of letters. In language infinitely many words can be written with a small set of letters. Hör ni att det var betydligt enklare i det stora rummet att höra vad som sägs på, på tre meters håll? Den lilla var ju som en väldigt mycket klang som stör och kommer att och det, och det är ju att i ett, i ett större rum så kommer ljudet att färdas ganska långa sträckor innan det kommer tillbaka till, till dig. Och eh, i, i det här fallet är det också intressant för att vi har faktiskt exakt samma efterklangstid i båda rummen. Och ändå kan det låta så väldigt olika, så det här är en grej som är bra att ta med sig också. För att, att efterklangstiden är ju inte någon slutlig sanning egentligen på hur, hur det faktiskt upplevs. det är andra parametrar som också spelar roll. Och det är som att, ja, står man då tre meter ifrån varandra i ett stort rum där, 15 x 30 x 10 meter, då får man direkt ljudet från den man lyssnar på. Och så sen kommer de här ljuden som far iväg och reflekteras från olika ytor och kommer tillbaks. Då kommer det ha färdats en väldigt lång sträcka innan de når lyssnaren. Och om de har färdats en lång sträcka, då tappar de ju ljud med avståndsdämpning. Energin avtar ju, ju längre sträcka har färdats desto tystare blir det. Plus att de kommer att ha reflekterats också och, och tappat energi vid, vid varje reflex. Och sen kommer de långt senare i tiden också. Och eftersom att vi får då direktljudet, och så tar det en bra stund, sen kommer reflexerna som har färdats då. Jag menar om, om rummet är så där stort, de kanske har färdats ett tiotal meter innan de har kommit fram. Då blir det väldigt lätt för hjärnan att filtrera bort vad som är direktljud och information och nyttig, det vi vill lyssna på, och vad som är klang. Det blir övertydligt i och med att de kommer så där pass olika i tid, och, och då kan hjärnan separera isär dem. Men i det lilla rummet däremot, där är det ganska nära till alla reflekterande ytor, och det gör att man kommer få direktljudet som kommer från talaren till lyssnaren, tre meters håll fortfarande, men de reflekterade ljuden som kommer sen, Skillnaden i sträcka färdad är inte lika stor eftersom rummet är mycket mindre. Så den kanske bara har gått någon enstaka meter längre än direktljudet. Och det gör att vi har inte samma avståndsdämpning på de här reflexerna, för de har färdats kortare sträcka. Det gör att de blir mycket starkare när de når er, plus att de kommer att komma kortare i tiden. För om den om de bara har färdats två meter längre, reflexen, då kommer den ju komma nästan direkt efter och det gör att det blir som att ah, det smetar ihop och blir det här grötiga intrycket medans i det stora rummet blir det som direktljud reflekterat ljud och i det lilla rummet så är det som bara direktljud, reflekterat ljud, allt kommer på samma gång mera där inne och då blir det lite svårare att höra och i båda fallen har vi ändå trots allt samma efterklangstid men här är då en intressant skillnad, det, det är samma 3 meters avstånd, källa mottagare i båda rummen. Det är väl bortom efterklangsradien i det lilla rummet, eller nära efterklangsradien i det stora rummet. Här har vi en viktig skillnad. Som ni kan tänka på också om ni, om ni ska gå på en föreläsning eller något sånt där. Sätter ni er på första stolsraden, då kommer ni ju inom efterklangsradien. Och då kommer ni få mycket tydligare och lättare att höra vad som sägs. Medan ju längre bak man sitter, och man sitter utanför efterklangsradien, då har du reflexer som ni sitter och lyssnar på, reflekterat ljud. Och då sjunker taltydligheten, och ja, då får ni ut mindre information av, av ljudet. Hjärnan måste jobba hårdare för att filtrera fram det man vill ha. Också värt att nämna, talan talar med samma ljudeffekt i båda fallen. Vi kan lyssna på dem en gång till bara för den goda sakens skull. In language infinitely many words can be written with a small set of letters. Väldigt tydlig skillnad här. Jag minns att jag gjorde en mätning för ett antal år sedan i en sporthall och det är ju, det är ju en enormt stor rumsvolym. Och, och där kunde man ju ha superlång efterklangstid men ändå fullgod taltydlighet och ganska lätt att höra och följa med i ett samtal trots att man kanske mätmässigt har flera sekunders efterklangstid. Och då blir det som en extrem variant av den här effekten. Sen har jag här också en grej för er Umebor som sitter och lyssnar. Det här är ju vid, det är på NUS, på Norrlands universitet, universitetssjukhus här i Umeå, och entrén nära Östra station. Och där är det som ett stort atrium här, som ni ser på bilden. Och jag, jag gick där för några år sedan och gick och visslade genom korridoren, så kom jag ut den där och så visslade och då noterade jag men vänta nu, vad, vad häftig akustik det är här! Och så man visslade och bara Oj, det är lång efterklangstid i det här utrymmet. Det är kala, hårda ytor överallt. Ingenting som absorberar verkligen på den här bilden. Så jag får faktiskt dit med en kompis. Vi blåste upp en stor ballong och hade med oss ljudmätaren, och så smällde vi den med en nål och, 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 och mätte då. Hur, hur det lät in i det här utrymmet. Så vi, kan, vi kan lyssna på, på, på den där mätningen. Jag hör i alla fall själv att alltså någonstans fyra-fem sekunder hänger ljudet kvar. Och det är länge! Det är riktigt, riktigt länge. Uppåt 5 sekunder. Så gå förbi det här utrymmet och prova Klappa lite med händerna och lyssna. För det, det här är en, vad kan man kalla det, akustisk sevärdhet. Lokalt. Ett perfekt exempel på det där. Och, och, och här tror jag ändå också att det blir det här att det, det är en väldigt lång sträcka som ljudet måste färdas. Så att... Om ni går dit med en kompis och, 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 och snackar så det borde det inte vara något större problem att föra ett samtal här inne. Fast den är fem sekunders efterklangstid vid vissa frekvenser. Så testa det om ni, om ni passerar. All right. då kör vi vidare här. Hur kan ljud transmitteras från ett utrymme till ett annat? Och då finns det flera olika sätt som det här kan gå till på. Ska bara se om jag kan rensa bort den här som jag har. Sådär. Här har vi en liten bild på de olika transmissionsvägar som förekommer. Det finns fyra huvudsakliga sätt som ljud kan gå från ett utrymme till ett annat utrymme. Och Då har vi direkt ljudtransmission, som är ettan här. Det, det är ju en enda, rakt genom skiljekonstruktionen. Schill, Sen har vi två. Flanktransmission. Den finns här på flera olika ställen som ni ser. Via bottenplattan här, golvbjälklaget. Ljud här inne kommer att excitera plattan och så färdas det genom plattan som fortsätter att vibrera här inne och så strålar ut ljud. Men vi har en, här ja, står det S och M, sändare Mottagare, sändarrum, rum står det för. Source eller receiver. Eller att ibland så stöter man på begreppen L1 och L2 också. Man brukar L1 definieras som rum. Ja, I alla fall. Eh, där även vi till två. Radiatorer. Radiatorerna sitter ju sammanlänkade med radiatorrör. Och om ni Kommer du ihåg när man var liten så kunde man leka så att man gör en burktelefon med två konservburkar som man öppnar upp och sätter en lina mellan, så kunde man ju ändå prata igenom den där riggen ganska effektivt. Och det här blir ju en snarlik effekt, alltså att du har ett, ett membran som är radiatorn, så går det via rören och så sen börjar nästa radiator vibrera, så strålar det ut ljudet via den. Här har vi en form av flanktransmission. Sen har vi här det som går in flankerar över knutpunkten här uppe. Men vi har även här, i det här fallet, kanske genomgående skivmaterial. Det är något man verkligen ska akta sig för i utrymmen med höga ljudkrav. Det får bara användas i utrymmen med låga ljudkrav. För att det kommer gå in i den här tunna skivan och färdas väldigt effektivt över till rummet till och stråla ut där. Sen kan det också vara så att man har ett utrymme ovan undertaket. Så här. Det kan vara olika cellkontor till exempel. Det är ett bra installationsutrymme att dra. Och de här väggarna, skiljeväggarna, ansluter ju inte upp mot takbjälklag, utan kommer ljudet upp i den här kaviteten så kan den färdas ganska obehindrat och komma ner i nästa rum, den vägen. Så där har vi en till flank. Nu har vi gått igenom de som är på den här bilden. Då har vi trean där, överhörning. Och ja, här har vi två öppna fönster där ljudet faktiskt kan gå in, ut genom rutan och in genom nästa. Den, den transmissionsvägen är väl kanske inte något som, som jag brukar oroa mig särskilt mycket för. I, i fält om, om man är i en bostad med två fönster. För det, det blir ändå förhållandevis lite ljud som, som kan ta sig den där vägen. Men ändå, det, den finns där, så det är korrekt att nämna den här. Men här är väl en vanlig en, Ventilationen. För Om du har sett så här filmer från fartyg när de kommunicerar med mos, maskinrummet så har de ibland ett rör som de ropar ner sina kommandon till. bara full full maskin framåt, full maskinback, jag vet inte exakt vad de skriker men. Går det in i röret så, så kan det färdas väldigt effektivt under, över stora avstånd och det har ju ingen annanstans att ta vägen än ut på andra sidan. Så det här kan vara en väldigt markant transmissionsväg, överhörning, luftburet ljud som färdas genom hålrum på det här viset. Och det kan man ju åtgärda genom att montera en ljuddämpare då mellan, mellan de olika utrymmena så alltså att det, det som kommer in i kanalen bromsas upp och inte kan komma ut. Och sen har vi fyran där, och läckage. Och den är väl snarare relaterad till mer som kvaliteten på arbetets utförande. Alltså om, om snickaren har slarvat så kanske de har lämnat en liten glipa någonstans. Så det är inte lufttätt. Och det är förödande för ljudisoleringen. Det kommer lite mer exempel på det där. Men vi går igenom dem en och en då. först. Hur definierar vi dem? Direkt ljudtransmission. Det är då ljud som transmitteras direkt genom den separerande konstruktionen. Ja, ah, den behöver inte så himla mycket mera. Förklaringen så. Det, det är kortaste raka vägen igenom. Och oftast blir det det här som är den dominerande transmissionsvägen också. För att skiljeväggen är ju den som har störst yta, så det, det blir som den, den mest exponerade, den mest utsatta. Och också förmodligen den den första man bör se till att åtgärda. Men sen har vi flanktransmission. Det definierar som ljud som transmitteras mellan två utrymmen som stomljud en annan väg än genom den rumsavskiljande konstruktionen. Alltså det som gick då ut via anslutande byggnadsdetaljer över flanken. Och Det är värt att tänka på är att om man nu har en väldigt bra skiljekonstruktion så att man, man nästan i princip eliminerar direkt transmissionen. då blir ju flanktransmissionen det som avgör totalen. För det, det spelar ingen roll att bygga en monsterljudisolerad vägg om vi har taskig flanktransmission, för då kommer ju allting ändå att färdas den vägen och, och så får vi dåliga värden lik förbaskat. Ljusstyrkan lite på mina lampor, Det verkar lite svårt att fokusera på mig. Sådär. Och det kan även då utgöras av radiatorrör, tak, golv, or oh, <laughs> jag har översatt från engelska, eller flankerande väggar. Och Flanktransmissionen avgör den totala ljudisoleringen när den rumsavskiljande konstruktionen har hög ljudisolering. Tänk en 300 mm tjock betongvägg. Den kommer ju ha väldigt god ljudisolering. Och då gäller det ju också då att om vi vill ha en bra total, då måste vi se till att ingenting kan flankera runt den här stora tjocka väggen. Här är några exempel på hur man kan utföra en knutpunkt. Från bättre till sämre. Och med avseende på ljud då och flanktransmission. För att om det här är en yttervägg, då skulle man kunna göra det på det här viset. Att Man låter den ljudavskiljande väggen gå igenom här och separera hela den där konstruktionen. Och, och då, då, Det här dödar ju i princip flanktransmissionen. Det blir bara direkt transmission en sån här gång. Men det här är kanske ingen hit om det är kallt här ute, då får man ju en köldbrygga istället. Så, så här blir man nog inte så poppis om man, om man ska bygga hos de andra disciplinerna. Och det är det här som blir som en kompromiss när man kommer ut och börjar jobba med det här. Alltså att det, vi är en massa olika discipliner i ett byggnadsprojekt. Och vi måste kompromissa och samarbeta med varandra och hitta en, en bra lösning som funkar för alla. Och den här skulle funka skitbra för ljud, men Kanske inte så bra för, för de andra med köldbryggan. Ja men då har vi nästa grej här då, att man, man låter den ansluta mot den där. Ja då, vi kommer fortfarande få en köldbrygga men, men det blir lite bättre i alla fall. Men då är det att ljudet ska gå in genom den här skivan, genom mineralullen och luftspalten och så kommer det gå via den här skivan och ut på andra sidan. Men så här, nu börjar vi kanske närma oss de mer realistiska fallen, att hur det kan se ut. Att ljudavskiljande väggen den, den delar på det här viset. Det här är en vanligt förekommande lösning mellan typ bostäder eller andra utrymmen som har höga ljudkrav. För då blir det ändå som att ljudet ska gå in genom skivan och så genom hela den här kaviteten och så ut genom en skiva till. Så det, det där blir ungefär, man skulle kunna betrakta det som en jättetjock vägg som det ska passera genom. Det är bara att man fläcker ut den sådär så där istället. Sträckan genom här blir ganska lång. Nej, förlåt. Där jag tittar på fel vägg. Där blir det ju. Och så har vi den sämsta lösningen här, där man bara ansluter väggen direkt mot ytterväggen här, utan att ens dela skivorna. Och det här funkar bara för utrymmen där man har låga ljudkrav eller inga alls. In, in, inte för rum med höga ljudkrav. Då måste man åtminstone... Man måste slitsa, dela den här skivan. Den får inte vara kontinuerlig. För kontinuerliga skivor, då blir det akustisk kortslutning. Så det där är några olika varianter på det. I träbyggnader så brukar man ofta brottas med vertikal flanktransmission och det brukar man lösa med sån här vibrationsisolering, att man sätter in en, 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 till exempel något sånt här mjukt material mellan våningsplanen. Då. För att de här byggs ju oftast så att det blir ett separerat tak och golv i de olika lägenheterna. De, de är inte mekaniskt förbundna med varandra, men någonstans måste de ändå sitta ihop och det blir ju då kanske längs kanterna. Men då genom att ställa de här på någonting som är mjukt och ta bort vibrationerna, då kan vi minska flanktransmissionen ganska mycket. Så det här är en väldigt vanligt förekommande lösning när man bygger med trä. Och apropå total ljudisolering så kommer det här gamla ordspråket kommer väl till pass. En kedja är aldrig starkare än den svagaste länken. Det är alltid där det brister. Och vi tittar här nu på den där figuren med olika transmissionsvägar, 1, 2, 3, 4. Som ni ser det finns ganska många transmissionsvägar. Fyra huvudtyper, men de kan ju, alltså som, det är inte bara en flanktransmission, utan flanktransmissioner kan ju förekomma genom bottenplatta, tak, alltså det är många olika transmissionsvägar. Och du kan ju aldrig få bättre ljudisolering än vad den svagaste länken tillåter. och Vill man då förbättra, då måste man ju gå på den svagaste länken och åtgärda den så det blir bättre. Ja, men ponera att ni är på, ute på öppet hav med en, med en stor båt och så håller den på att sjunka, den tar in vatten för att ni har fem stycken hål i den där. Då ska man ju först täta igen det största hålet. Det är där vi kan få en stor effekt. Vi ska inte börja med att täta igen de små hålen. Och Det blir samma sak som det här. Vi måste förbättra ljudisoleringen där den är som svagast. Vi, vi kan inte kompensera en, en i flanktransfusion genom att tjocka på direkt skiljande vägg jättemycket. Det går inte. Det går lite grann, men det... Det det, den, man tappar den effekten relativt snabbt. Och vi, vi vill ju få så mycket ”bang for the buck”, så mycket ljudisolering och akustik per krona som möjligt. Och det, det här är ju en, den här principen gäller ju i allt möjligt i livet. Alltså att om det är något som inte funkar i ens liv så, så kanske man ska gå åtgärda det som funkar allra sämst. För då borde man rimligen märka en, en, en massiv förbättring. Istället för att lägga en massa tid och energi på att åtgärda sånt som, är ändå, som inte är speciellt trasigt, så har man någonting som är <laughs> väldigt trasigt någon annanstans, då är det där man måste fixa det. Har du punka på bilen så hjälper det inte att gå och trimma motorn lite grann. Överhörning då, den tredje här. Det är då direkt ljudtransmission som luftburet ljud. Ljud, ljud går in, typexemplet, via en ventilationskanal så där, och färdas mellan olika utrymmen. Det kan också vara genom kaviteten ovanför ett undertak eller ja, via ventilationskanalerna. För ibland har man ju också sånt här mjukt undertak. Och då, då har man ju inte så mycket ljudisolering, för det, det tror jag vi pratade om på en tidigare föreläsning. Skillnaden mellan ljudisolering och ljuddämpning. Dämpning, det är ju de här mjuka absorbentplattorna som man hänger upp, eller tyger eller sånt. Men ljudisolering, det är snarare att man smäller på ett extra lager gipsskiva som är tätt. Men, men... Ja, där har vi två typexempel på det där. Här är också en figur på det där. Det kommer ju dels gå energi... kan man göra så här, man tror... via väggen, så här. Men i det här fallet, de verkar inte ha någon ljuddämpare överhuvudtaget, så de kanske har en bra vägg här. Det är alldeles fullgott tillräcklig. Och här ser det ut som ett mötesrum, där de här, och där har man mötesrum då vill man ju kunna prata med sekretess. Oh så att ingen ska kunna avlyssna mötet, det är ju inte så bra om man kan sitta här och följa med vad som sägs men även om vi har en jättebra vägg så, så kommer ju allt möjligt ljud gå här, obehindrat och så länge som han bara håller tyst, då kommer de ju aldrig få reda på det heller för det ska vi ju också veta, så att dålig ljudisolering den är ju reciprok, den funkar ju åt båda hållen om du kan höra dina grannar, då kan dina grannar höra dig också Så det man borde ha gjort en sån här gång är att montera in en, en, en ljuddämpare då. Med, med nån absorbent här i som, som klipper den där transmissionsvägen. Hur får jag bort den här pekaren? Jag vill inte ha pennan längre. Ja, sådär. Jag måste klicka på igen. Så, i alla fall. Gå ner att vi har en korridor så här. Och så ska vi dra in ventilation. Då. vi har ju till och från luft i de olika rummen. Den här övre layouten är ju väldigt effektiv om man bara snabbt... Man bara pangar igenom hela raddan med rum på det här viset och så gör man avstick. Men här är ju väldigt stor risk för överhörning. Det går bara raka spåret igenom så här. Plus att det blir många håltagningar i direkt skiljande vägg. Det är inte heller kul. Utan då är den här nedre varianten akustiskt säkrare. Man lägger till och från luft som stråk i korridorerna och så gör man avstick in i varje rum. Och så kanske man sätter ljuddämpare också på respektive avstick för att hantera. Så det här är en akustiskt mycket säkrare version. Och sen har vi den sista en läckage. Och den är kritisk för ljudisoleringen. För om konstruktionen inte är lufttät så blir det väldigt lätt för ljudet att åka mellan. Det här är ett uppdrag jag hade för ett antal år sedan när de klagade i en skola för att de hörde in till. Och så, jag hörde ju när jag startade med sådana sån där brushögtalare och, och, och så gick man in i rummet till och lyssnade bara, och jag hörde ljudet komma igenom här väldigt effektivt och så var det någon bokhylla, så jag började möblera om och dra undan lite och så hittade jag bakom en bokhylla det här. Det var en igenbyggd dörr som de hade slarvat på. För det där hålet som jag säger. Det var, det var ett ganska stort hål där, alltså kanske 4-5 centimeters öppning rätt in i andra rummet. Och, och då, då ryker ju all ljudisolering direkt. För just lärosalar och så hör du... Det kan ju vara okej okay om du hör att de har lektion i rummet intill men du får ju fasen inte höra vad som sägs, då blir det ju superjobbigt. Ja, du får två lektioner till priset av en, men nej, det är inte bra. När, in, när informationen kommer igenom, då har vi ett problem. Här är en annan jättevanlig, så jag tappar räkningen på hur många gånger jag sett det här i fält. Genomföringar i vägg. Man tar upp ett hål i väggen med ett plaströr och så, så, så drar man sina kablar och grejer genom de här utan att dreva dem, utan att täta dem. Ja, då har man ju ett stort hål ovan under taket där. Och då kan man inte, eller ofta så klarar man inte ljudkraven på grund av det där. Så alla sådana genomföringar måste man vara noga med att täta så att, de blir, att det inte är som ett, ett hål mellan. Bara som ett räkneexempel här, hur viktigt det här med läckage kan vara. Så Man har en, två utrymmen. Kravet är 57 decibel. Och väggen här enskilt klarar 60 dB om man skulle testa den i ett labb. Och så slarvar snickarna på plats lite grann när de bygger den här. Så att det blir en liten springa där. Hur stor kan den här glipan vara? Utan att försämra, så att man fortfarande klarar 57 totalt. Ja, 0,0025 mm tålen. Så det är i praktiken är ingenting. Jag vet, det där kanske är liksom bråkdelen av ett mänskligt hårstrå. Så det, det är ett annat sånt här enkelt test om man har väldigt dålig ljudisolering. Alltså att, kan du ta ett papper, ett A4, och sticka det mellan väggen och spring, genom springan in i rummet in till. ja då, då har du väldigt dålig ljudisolering. Och En annan grej som kan funka också nog så bra, det är ljus. Ibland får jag titta och, och kolla på sådana anslutningar, och ser man att det kommer igenom ljus, ja men då är det ju helt garanterat att vi har ett akustiskt läckage också. Man tänder en lampa och lyser. Det är också vanligt när man har ljudklassade dörrar, kan man gå och titta och se om man, om man kan se in något ljus utifrån. Jag ska se om jag till och med kan dema det här med min egen. Jo, där har vi en ganska bra exempel. Vi hoppar över till telefonkameran här ska ni få se. Nu hoppas jag bara att, att jag inte... Jag fick ju tyvärr inte igång den trådlösa kopplingen så jag har en sladd här för att kunna förlänga vidare. Men här är min dörr. Och... Ja, kom igen. Jag får inte ner den så nog nära marken. Där, jag vänder den upp och ner. Där ser ni hur det sipprar in ljus utifrån. Så här har vi ett solklart läckage. Och, och, och det där skulle man kunna göra också om man testar ljudisolering i byggnader. Håll koll på. Så att man inte har något ljus som kommer igenom. Och se, min mus börjar larma att den har dåligt med batteri så jag måste trycka in ett nytt. Gaming-mus, man kan bara snabbt trycka in ett nytt cartridge. Den börjar bli till åren den här nu, så de håller inte så länge längre. Ja men det var det. Ehm, Splitscreen, sådär tillbaka. Det här är ett intressant test också apropå läckage. Gissa att det är någon labbmätning där man har satt upp en väggkonstruktion. Och så B0, då med en, en hel vägg. Och så sen har man borra ett successivt större och större hål. Och då ser vi här också hur ljudisoleringen försämras mer och mer och mer. Den här kurvan visar då R, reduktion, alltså hur mycket ljudet dämpas från ett rum till ett annat. Och den ska ju vara så hög som möjligt, det är bättre. För ju bättre. Ju, ju mer ljudet har reducerats från ena rummet till det andra, desto bättre ljudisolering får vi. Så det här R ska vara så högt som möjligt. Och med, Man borrar upp ett hål på en millimeter där. Då ser vi att den dyker från 45 till 37. Den tappar 8 decibel på det där lilla 1 mm hålet. Det är 8dB mycket! Och det kommer ni kanske ihåg också från, från, från labben vi gjorde här nu, ni som har gjort den, och eh, även lite exempel från Var det första föreläsningen tror jag 8dB är en väldigt, väldigt stor skillnad i upplevelse. 3mm, ja då ryker det, ner, det dyker ner till 30 vi har tappat alltså 15dB på det där hålet nu. Och 7mm, ja då 23, då är ju knappt någon isolering alls kvar. Du kommer inte uppleva någon avskildhet mellan de två rummen om det är 23 bara. Akustisk separation. Men det en intressant grej här är att de här hålen slår ju betydligt hårdare på höga frekvenser. Och inte lika mycket på de låga. Ja, det är klart, ju större hålet blir, desto lättare blir det även för lägre frekvenser att komma igenom. Men just att jämföra om man tittar på den här B till exempel, och det är som att höga frekvenser, kort våglängd. Och har du kort våglängd, ja då får den plats i det här lilla hålet och kan komma igenom. Medan en låg frekvens har lång våglängd, den, den får inte plats, det är för litet hål. Men i takt med att hålet växer, desto fler våglängder kan komma igenom. Och det gör ju också att vi ser det här utseendet på grafen, att det, det blir sämre och sämre ljudisolering längre ner ju större hålet blir. Därför låter ju också läckagen på ett ganska tydligt sätt. Alltså det, det blir det där högfrekventa som sipprar igenom. Men det är också här vi har talinformation. Konsonanter ligger mycket i det här området. Så har man läckage så, så kan det vara väldigt negativt för sekretessen. Då ska vi gå vidare. Titta på ett begrepp som heter resonans. Och det här är ett väldigt, väldigt viktigt begrepp inom, inom akustiken. Och vad det betyder är att ljud eller vibrationer förstärker sig själva. Och... Jag kan visa? Här har jag bara någon liten sån här väska med... Jag har stoppat in en sån här av metall så att jag får lite tyngd i den här. Och... Om jag bara släpper den här nu så... Ja, då kommer den ju åka upp och ner med en viss... Det här blir som en resonansfrekvens för det här systemet. och Beroende på hur många gummiband jag har eller hur mycket den här väger så kommer den här att vara olika långsamt eller snabbt. Men vid den här resonansfrekvensen, då får vi en stark förstärkning. Så det är väldigt viktigt att vi undviker buller och vibrationskällor nära resonansfrekvensen. För det här, den här resonansfrekvensen, den finns i allt. Vi har den ju i bjälklag, vi har den i väggar, vi har den i vi har den till och med i vår egen kropp, det kommer lite grann på nästa slice kan ni få se på hur det kan slå. Men om, om vi har ett bjälklag som, som vill svänga med, med med den här frekvensen och så ställer vi upp en eh, tvättmaskin som centrifugerar på det här bjälklaget med samma frekvens och så... Ja, den, den åker all världens väg. Den, den förstärker ju, så om, om jag gungar med mina fingrar här nu i samma frekvens som den här åker med, det är som att Får stå still så här. Så Jag stoppar nästan in, ingen energi alls där uppe. Jag rör ju knappt min hand. Och ändå kan jag få den här att svänga väldigt, väldigt kraftigt. Så det här är superviktigt. De ska inte sammanfalla. För då får vi problem. Det här är en, en kul figur också, apropå människokroppen. Det här, Chest Wall, cirka, cirka 60 hertz. Man, man kan tänka sig att hela människokroppen är uppbyggd av ett, ett komplext system med massa, såna här massa fjädersystem. Ni ser hur den ser ut att det är som fjädrar och det är olika massor. Men i alla fall, bröstkorgen, cirka 60 Hz. När, när jag slår så här som en gorilla på bröstet så blir det en väldigt tydlig duns lågfrekvens. Och gör man det här i ett, i ett betongrum till exempel, med, det, det kan bli en rejäl... Jag, jag brukar, när vi har klassrumslektioner så brukar jag kunna visa det här ganska effektivt i, i klassrummet genom att slå på bröstet och bara... Boom, det bara fyller hela rummet med ljud. Men det här är också, kanske ni har varit med om när jag har varit på konsert någon gång, när ni känner hur baskaggen riktigt bara... Du, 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 från trummorna. Den känns rejält. Du är för att ljudtekniken kan krana in och ställa in så att du får en, en riktig skjuts vid just 60 Hz på baskaggen. Då sätter vi igång resonansfrekvensen i era bröstkorgar. Och det gör att man känner den riktigt. Det är ett sätt. Sen ja, det är det lite andra grejer här med typ hand, arm och sånt där. Ja, det kan vara till exempel om man har arbetsmiljövibrerande utrustning. om du kör motorsåg eller någonting, och gör det för mycket kan du få vita fingrar och sånt. Så, så, sådana grejer kan vara viktigt att hålla koll på så att det inte sitter och skakas under kroppen. Men här är en annan intressant. Huvudet 25 hertz och eyeball structures 30-80 hertz för här, här minns jag så otroligt tydligt, alltså det är ett helt knasigt exempel, men det, men det är så perfekt för målet för massa år sedan så var jag på en sån här provkörning, med Harley Davidson, och de är ju kända för att de har en vet twin som ska vibrera och bullra och låta och... Men den skakar ganska mycket, den där motorn. Och jag kom fram till ett rödljus, stannar där och, och den som... går ner på tomgång. Och som jag kör fram och stannar och sätter ner foten vid rödljuset, så är det som att hela mitt synfält blurras ut och jag kan inte se någonting nästan längre. Det blir helt suddigt. Och det var för att motorn, tomgångsvarvtalet, på den här stora V-twin motorn på HDn överensstämde med resonansfrekvensen hos mina ögonglober. Så de bara studsar runt i sina hålor så här och jag såg inte ens om det var grönt eller rött på trafikljuset. Så illa blev det. Och jag bara what is going on? Och så ger jag lite gas, vr, drar på lite mer varv på motorn så att tomgångs... eller alltså varvtalet ökar. Då sammanfaller inte resonansfrekvensen i mina ögon längre med varvtalet, utan då, då går störningsfrekvensen, excitationsfrekvensen från motorn. ökar Och min, mina ögon slutar vibrera och jag ser tydligt igen. Och så låter jag den gå tillbaka till tomgång. Ögonen börjar skaka, jag, jag ser ingenting. Jag har också varit med om liknande grejer när jag haft eltandborste en gång, här för mig. att den, den blev också så att ögonen for omkring såhär konstigt Man blev, känner sig helt på fyllan nästan. Balanssystemet kan vara också ett sådant exempel, när man börjar prata om åksjuka. För balanssystemet har ju också en resonansfrekvens. Så kör man då på... Det är därför som att om du har stor eller liten kropp så kommer de här frekvenserna att flyttas. Det är inte så att vi har exakt samma frekvens allihopa, utan det beror ju på på massan och, och fjäderns styvhet. Jag menar, den här nu, den har en viss frekvens här och den är ganska tung. Medan om, om vi gör den lite lättare, Ta ut den här fjädern, massan, Det var dumt att jag så massa med. den här, den enda syftet är att den ska vara tung. Sen råkar det vara en fjäder, det var lite missvisande. Ja, då kommer den att guppa upp och ner mycket snabbare. Och då blir det ju samma sak som om man har en, ett, ett litet barn, den kommer ju ha en högre resonansfrekvens på alla de här grejerna, för att den är mindre och lättare, jämfört med en fullvuxen kar som är stor och tung. Men i alla fall, om man då kör på en bilväg som har kurvor vänster, höger, och man ligger och gungar fram och tillbaka, eller på sjön, på havet så här och så råkar det här komma balanssystemet i självsvängning, det är då man börjar kexa och må, må illa. Men det är också därför som det är inte är alla som börjar kexa samtidigt, för de har ju olika resonansfrekvenser. Och är man då en sån olycklig sate som råkar ha precis en resonansfrekvens på sitt balanssystem som överensstämmer med hur vågorna går just då, eller hur bilen svänger, ja, då börjar man må illa. Så lite mer om den här med massa fjädersystemet ska visa en intressant grej här nu. Att vi brukar prata om excitationsfrekvens och resonansfrekvens. Eller. Och excitation det är ju det jag sätter igång här med min hand. Och resonans, det är ju den frekvensen som den här klumpen åker upp och ner med. Och Om man då först börjar att titta på väldigt låga frekvenser, alltså att, att kan det här vara? 2 gånger i sekunden? Säg två hertz någonting sånt. Om jag kör väldigt långsamt här. Nu är jag på en väldigt låg frekvens. Allt jag stoppar in här uppe kommer ut på undersidan. Det är ingen effekt. Det är bara styrheten i det här som gummibanden som, som kontrollerar vad vi får ut. F ligger väl under FR. Störningsfrekvensen är mycket lägre än resonansfrekvensen. Men om jag nu jag fortsätter att öka här upp till Jag drar upp den här excitationsfrekvensen så att de här börjar sammanfalla. Så att jag Ja, ni ser. Kraftig förstärkning när jag, när jag kör lika där. Oj. Sådär. Ja. När f är lika med fr, då blir det riktigt illa. Stoppar nästan ingen energi alls och får ut jättemycket. Det förstärks alltså. Medan det tredje fallet här då blir så att när, när störningsfrekvensen fortsätter att öka och hamnar långt över resonansfrekvensen, då börjar vi få isolering. För ni ser här vad som händer. Nu, är, nu, nu skickar jag ett högt, en hög excitationsfrekvens som ligger långt över resonansen. Och det här, det här är ju det här vi vill åt. Vi har något som vibrerar där uppe och så vill vi ha isolering så att det, vibrationerna inte tar sig igenom till andra sidan. Så är det här en tvättmaskin som står och centrifugerar, då vill vi ju att bjälklaget ska stå still. Det ska inte komma ut på andra sidan. Men om den centrifugerar med samma frekvens som bjälklagets resonans, ja då kommer det bli ett förfärligt oljud i rummet under. Och, och det här också vi ska vi se, den kommer kanske på nästa. Jo, den kommer där. Några viktiga termer här nu, som var excitationsfrekvens eller störningsfrekvens. Det är samma sak, alltså, det, det är det man man exciterar systemet med. Alltså varvtalet hos roterande utrustning, till exempel ett, ett fläktaggregat, centrifugerande tvättmaskin. Det kan vara motorns varvtal på bilen. Kan ju även vara alltså, varvtalet som däcket snurrar på, på vägen och har man en obalans i, i ett hjul så kommer det bli rattfrossa. Och den eh, störningsfrekvensen beror ju av hur fort ni kör. Kör man väldigt snabbt så gör den många rotationer per sekund och då ökar ju störningsfrekvensen. Och kör man sakta så blir det färre. Men, men det kan ju också vara ja, gång, gångtrafik, alltså man Ja men det är som att om militärer marscherar i takt över en bro och så kanske de klampar med precis samma gångfrekvens, stegfrekvens, som brons resonansfrekvens. Det kan gå så tokigt att hela bron rasar. Så därför så får de ju inte marschera i takt när de går över broar. Då ska man gå helt osynkroniserat. För det blir... Det blir våldsamma krafter. Just för att det, det krävs så lite. Det behövs ju nästan ingen energi alls för att få en ganska våldsam utslag på den där. och Resonans eller egenfrekvens, det, det blir som hela upp, uppställningen för, för hela systemet. Det, det, det är samma, två saker, samma namn. Olika namn men syftar till samma sak menar jag. Egenfrekvens eller resonansfrekvens, de är lika. Och Det som är viktigt att komma ihåg här är att resonansfrekvensen den ökar ju styvare fjädern blir. Att ha, har jag nu här två stycken gummiband, det är en styv fjäder, då har vi en hög frekvens, men jag släpper det ena gummibandet. Ser ni vad som händer? Låg frekvens. Här var ju väldigt tydligt, faktiskt. den här resonansfrekvensen. Och om vi nu styvar upp fjädern lite grann genom att ta två gummiband istället så... Ja, den borde bli ungefär dubbelt så snabbt och det är precis vad som händer. Så fjäderns styvhet avgör det här. Men även massan. Så att om vi... Nu är den ju i ett tyngre läge. Undrar om jag kan lägga in någonting. Den här, den kanske är för tung. Jag vet inte, vi ska se det <laughs> kan bli fiasko det här. Oj. Ja, nu, så nu den går jätt, Den är ganska jäkla tung den här... Bose-högtalaren. Jag vet inte om jag vågar göra det här med, med ett gummiband, men det är klart, släpper jag det ena gummibandet nu så... Så kommer den ju gå... Ännu långsammare. Så ju tyngre massan blir, desto lägre blir resonansfrekvensen. Vågar vi? Nej, det, den känns... Bristningsgränsen. Så nu, nu tar vi bort den här tunga och sätter in den här som är lite lättare. Ja, nu ser. Resonansfrekvensen ökar med lägre massa. Så ju styvare fjädern, desto högre resonansfrekvens. Lägre massa, högre resonansfrekvens. Och så omvänt då, att ju mjukare fjäder vi har desto lägre resonansfrekvens får vi. Eller så kan vi också då öka massan. Och det här är som två huvudsakliga parametrar som vi verkligen måste jobba med inom, inom akustiken också när vi ska se till att vi får god ljudisolering i våra byggnader. Och har man då som ett så kallat odämpat massafjädersystem, det ska man ju rita upp på det här viset då, så har vi ingen dämpning, då skulle den här svängningen bara fortsätta för evigt. Men det, för, det finns ingenting kan ju bara fortsätta för evigt och ännu mindre bara förstärka sig självt för evigt. Utan det, det blir ju alltid några förluster någonstans där. Så därför brukar man rita in en sån här dämpare eller en viskös dämpare. Med någon vätska och... Eh, någon dämpkoefficient eller vad det är då för att men, Ja, men ni vet om man drar en åra i vatten när man ror. Drar man den långsamt så kan man få den att gå genom vattnet. Men ju snabbare man försöker dra åran, desto mer motstånd blir det. Och, och det, det är det som en viskösdämpare fungerar. Så på det här viset Så, så kan man då också ri, rita upp En rent mekanisk problem. Och använda det här för att lösa ett akustikproblem. Det, det är rätt coolt det här, alltså att hur, inom fysiken, hur, hur de olika domänerna faktiskt fungerar på samma sätt i väldigt hög grad. Man kan, man kan till och med också rita upp en, inom elektroniken, en elkrets med resistorer och kondensatorer och spolar och lösa den och sen hoppar man tillbaka till akustiken och så får man ändå samma svar. Det, det är riktigt läckert. Men då, det, det här är de tre ingående parametrarna som vi har. Dämpning och fjäderstyvhet och och massa då. Så en analogi då med en, en väggkonstruktion, eller ett bjälklag för den delen också. Fjädern här nu, gummibanden här nu, det motsvarar då luftspalten i väggen. Och har vi en stor luftspalt så är den mer flexibel, vilket motsvarar en mjukare fjäder. Och det här skulle då vara, om man har en vägg med typ gipsgips, gips, att då vill vi göra den så tjock som möjligt så att vi har en ganska stor luftspalt igen. Och det gör att vi får bättre, bättre ljudisolering. Och det andra är då massan, med ytvikt hos väggskivorna. Att ju tyngre ytvikten är, desto lägre blir resonansfrekvensen. Och det här kan ju då vara att man har då ett lager gips, två lager gips, eller kanske till och med tre lager gips på, på, på sidorna av väggen. Man, man ökar massan. Och då blir det samma effekt som när jag stoppar in den här i, i den här. Resonansfrekvensen hos väggen blir lägre och lägre och lägre, vilket gör att vi får bättre ljudisolering. Och så har vi den sista där, med dämparen. Med Dämpning Det motsvarar då ljudabsorbent i den här kaviteten eller luftspalten. Alltså man trycker in guldfiber, mineralull, i, i olika konstruktioner för att tillföra mer dämpning. Och Det är också en sån grej som ger, har en väldigt positiv effekt på, på ljudisoleringen. Och här är ett viktigt samband då, när man ska dimensionera det här. Att Excitationsfrekvensen måste vara minst roten ur två gånger högre än resonansfrekvensen för att man ska kunna erhålla dämpning. Det, det betyder att vi, vi måste känna till vad är våran störningsfrekvens? Som en centrifugerande tvättmaskin, där är väl kanske 1200 varv per minut som den centrifugerar. Och då vill vi veta hur många varv per sekund blir det? 1200 genom 60. Det blir väl 20. Ja, men då har vi en störningsfrekvens på, en excitationsfrekvens på 20 Hz från den här tvättmaskinen. Och så kanske man vill ställa upp den här tvättmaskinen på någon mjuka kuddar eller någon fjäderfötter eller någonting för att ljudisolera uh, den. Då måste vi se till att den här 20 hertz som de här 1200 var per minut centrifug centrifugeringen motsvarar, då måste vi ta 20 och delat med roten ur 2 för att få fram vad det ska vara för frekvens på den här tvättmaskinen om vi går och sparkar den i sidan så börjar den svänga själv. Och se till att den, den är... Ja, den ska ju alltid vara lägre. Ljudisolerings och ljuddämpningsmässigt så är det alltid en fördel då att lägga resonansfrekvensen så lågt ner som möjligt. Men ju lägre ner du ska lägga resonansfrekvensen desto dyrare blir det, för det kräver tjockare väggar, det minskar boaren i byggnaden. Det kräver fler lager skivor, det är det kostnader dyrare att lägga på mer gips. Det är dyrare arbetsmiljö, för det blir mer jobb och sätt att sätta dit dem. Och allt sånt där. Så att vi vill ju heller inte lägga den lägre ner än nödvändigt. Och då försöker man att hitta en sån kompromiss, alltså att en faktor roten ur två Resonansfrekvensen är alltid lägre än störfrekvensen och det måste vara en faktor roten ur två. Där. Så ta, ta störfrekvensen och dela den med roten ur två så får vi fram vilken resonans vi ska sikta på. För den här, här F-resonans kan ju vi styra genom att välja väggtjocklekar och antal skivor och annat, eller bjälklagrets tjocklek och konstruktion. Så den där är ju inom vår kontroll. Medan 'excitation' det är ju som att ja, men en tvättmaskin den centrifugerar med 1200 varv per minut, det, det vet vi För att den ska fungera. Men det är också angående bo kraven i bostäder, alltså till exempel att vi mäter ljudisolering från 50 Hz i Sverige. Ja, men då måste vi se till att vi har en vägg som fungerar från 50 delat med roten ur 2. Och vad blir det då? 35, 6, 7 någonstans. Vi måste dimensionera våra väggar så att de har en resonansfrekvens på max 37 Hz för att de ska funka i, i bostäder. Medan i en lärosal, en lokal, så har vi krav som gäller från 100 Hz. Ja, då blir 100 delat med, med roten ur 2. Vad blir det då? 74 någonting sånt. Ja, då, får vi då kan vi dimensionera dem så att de har en vi tillåter en högre resonansfrekvens för vi, vi är inte lika intresserade av det där lägsta längre. Och så här ser hela grejen ut om man nu plottar upp den på ett system, på en, en graf. Displacement, alltså hur mycket rör det sig när vi tillför energi? Och här har vi först det här lägsta området med ingen isolering, vi har förstärkning där och så har vi isolering här. Och det är i det här området vi vill se till att vi hamnar. Då får vi en funge väl fungerande konstruktion. Se till att excitationsfrekvensen är i detta område genom att välja konstruktioner och dimensionera våra fjädrar och massor och ytvikt och luftspalter. Så att vi lägger den här resonansfrekvensen, eller egenfrekvensen, tillräckligt lågt för att det ska bli en faktor roten ur två mellan de där. Så är vi här. Den första, första zonen längst till vänster där, ingen isolering. F är väldigt låg. Så ökar sakta men säkert F och nu exiterar jag den med F är lika med FR. Så jag rör knappt min hand och ändå kan jag få den här att svänga hur mycket som helst. Men då fortsätter jag och nu till en högre frekvens. Nu börjar vi placera den här, nu har vi nog passerat roten ur 2. Och då blir den ju väldigt bra. Nu ligger vi i det där gulsträckade området och här fungerar det precis så som vi vill. Men det här, när F är lika med FR, det vill vi absolut inte. Och ligger vi för lågt också, det är inte heller intressant för då har vi, då har vi ingen effekt. Då går det bara rakt igenom. Så, nog om resonans. Vi går vidare och titta lite grann här nu på luftljusisolering. Och det går till då på det här viset att det finns ett mått som kallas för D. Skillnadsnivå. D kommer från difference. Och Här har vi då formen som vi använder för att räkna ut D. LS minus LM som är level sändarrum minus LM som är level mottagarrum plus 10 log T genom T0. Och det här är efterklangstiden. Och T, den där, den, den mäter vi upp när vi är ute i fält. Och så normaliserar vi den mot den 0,5 sekunder, vilket är som en normal bostad. Och det här hänger ihop med att vi är ofta är ute och mäter på, i byggskedet. Det finns inga möbler i lägenheterna. Och det kan ni tänka er själva, att går ni in i ett tomt rum så blir det ganska mycket klang inne i det här rummet. Men när man möblerar och inreder så blir det tystare. Och då kan vi kompensera för det genom att räkna om det med den här faktorn. Och för att vi kanske har två sekunders efterklangstid i ett tomt rum. Men med hjälp av det här då så kan vi då räkna fram vad borde det ha blivit om vi hade möblerat. För det är det som kravet avser när vi öppnar BBR och tittar där, det avser ju en, en färdig, möblerad, inflyttad bostad. Och då har vi ett sändarrum och ett mottagarrum. Vi mäter i tärsband. tredjedels oktavband. Och så kollar vi ljudtrycksnivån i efterklangsfältet, det är också viktigt att komma ihåg. I både sändarrum och mottagarrummet där. Vi vill inte stå nära högtalaren här, vi skickar ut ett brus med den här. Och det är en sån högtalare som vi ser här bakom mig, Där som, som man kör med. Den, den skickar ut ett ett starkt brus. Och så kollar vi vad, vad vi har för ljudtrycksnivå i rummet då, på sändarumssidan. Men vi, vi, ser till, vi mäter inte för nära den här, för står jag här och, och så stoppar jag micken här och mäter då kommer jag få en jättehög sändarrumsnivå. Men det är inte den nivån som kommer att träffa skiljeväggen och gå över till grannen. Så Det kommer bli helt missvisande. Så vi, vi måste om vi ska testa ljudtrycksnivån här så måste vi hålla ett avstånd till den här högtalaren och mäta i efterklangsfältet. Och Samma sak gäller på där att vi måste backa bort en bit från skiljeväggen. För här kommer vi också få en, en stark nivå lokalt nära väggen. Men genom att backa in en bit i rummet här. Här någonstans kanske. Då är vi i efterklangsfältet. Och det är där vi vill mäta. Och så, och så tar man även då in just den här kompensationsmätningen med efterklangstid och då får man ut ett d-värde för varje tärsband för den här givna konstruktionen. Sen stöter man också på ett begrepp som heter reduktionstal, R, reduction, och det mätningarna går till på precis samma sätt som för d. Det är bara att det är lite annorlunda sätt som man normaliserar det här på med, Här tittar man på skilje aran istället för konstruktionsdetaljen, skiljekonstruktionen och ta hänsyn till det också. Att har du en väldigt liten skiljare eller en väldigt stor skiljare mellan rummen, om, om rummen ligger perfekt överlappande eller om de är lite så här snett mot varandra till exempel, att du kanske har 10 kvadratmeter vägg men det är bara 2 kvadratmeter som överlappar, då, då, då fångar man ju upp det med, med den här mätningen. Men det här är mer en grej som man kan få fram information om hur själva byggnadselementet presterar. Medan det är ett mått mer på hur mycket ljud som skillnaden faktiskt blir. Och det är ju, R är ju något som används i, i lokaler idag. Tidigare hade man även det i bostäder, men, men numera är det ju... Nej, vart tog den vägen? Där! Det är den här som vi använder i bostäder idag, sen 2015. Och den här förekommer när man mäter i lokaler. Och då, de här mätningarna de ger ju då tärsband, alltså det blir ett R-värde för varje tärsband. och då kan vi ta de här R-värdena och plotta upp dem i en graf och se hur, hur lätt och svårt olika frekvenser har att ta sig igenom en vägg. Så luftisoleringen D eller R ger sig tärsband 100-3150 Hz, men för att erhålla ett så kallat Single Number Quantity, SNQ, så väger man samman de här tärsbanden till DNTV, som är då standardiserad ljudnivåskillnad, eller RV, vägt ljuddirektionstal. Det här är lite grann samma sak som när vi pratar om DBA och DBC. Vi har en massa olika frekvenser, men vi måste väga samman det och få ut ett entalsvärde som vi sedan kan jämföra mot KRAV och få lite mer lätthanterliga värden. Så vi, Här har vi då olika ljudisolering på olika frekvenser, vi kokar ner det till ett entalsvärde. Och det gör vi genom att jämföra den här uppmätta reduktionstalskurvan mot en referenskurva. Och nu ska jag bara visa här lite snabbt va, hur, hur det här går till. Vi ska inte lägga någon jättemycket energi på det här. Jag har några andra Youtube-klipp annars där, där jag går igenom det här kanske lite mer i detalj. Men... I alla fall, här har vi då det blåa här nu. Det är de uppmätta värdena utifrån den formen. Så alltså, Vi har olika reduktionstal för olika terspann. Och så har vi den här referenskurvan som är den röda. Och då är det definierat så att man tar summan av ogynnsamma avvikelser under referenskurvan, alltså här då i det här fallet så har vi 5, 6 skillnad där, plus 6 plus 5 plus 6 plus 3, alltså man, man adderar de här tersband för tersband tills man kommer så nära 32 som möjligt. Och om man får Mer än 32, ja då får man sänka den röda kurvan ett, ett snäpp och så räknar man om. Och vice versa, om man får mindre än 32, ja då kan man höja den röda kurvan ett snäpp, 1 dB i taget. Så referenskurvan flyttas i steg om 1 dB, upp och ner så här, tills det här kravet ovan uppfylls. Och sen går man in och läser av i 500 Hz och där får vi ut den här RV eller DNTV. Det är så här det är definierat i alla fall. Då går vi vidare och tittar lite grann här nu på stegljudsisolering och här har vi en sån här stegljudsapparat, hammarapparat. Jag har faktiskt med mig en här också. En likadan. Och ni ser den är en massa... Fem, fem, var kameran? Där. fem stycken hammare här som, som slår. Och... Ska man kan starta den också. Ni ser här, då går den så här. Och då ställer man den här, här på golvet. Och så kan vi då... Ja, ni ser den i bild där. låter det. Det låter ju inte som gångtrafiken, sån här hammarapparat. Men grejen här har vi en känd kraft som exiterar underlaget på samma sätt oavsett konstruktion. Så det här är vår referenskälla då när, vi, när vi gör stegljudsisoleringsmätningar. Men då är det viktigt att ha några definitioner här att hålla rätt på. Stegljud, det definieras som gångtrafik från ett annat utrymme. Medan trumljud, det är då gångtrafik i samma utrymme. Så det här är en sån här viktig grej att hålla rätt på, vad är det vi menar när vi pratar om det? Men i alla fall, en akustiker som pratar om stegljud, då syftar vi på det du hör när en person går i ett annat rum. Och det är det som är kravsatt i standarder och i Boverkets byggregler och så. Trumljud har inte några krav på sig idag, annat än att man ska beakta det och försöka minimera det. Men, men det är stegljud som är det primära här. Men trumljud är det, det som man hör när en person i samma utrymme som dig själv går omkring på golvet och man hör dunk, dunk, dunk. Det kallar vi för trumljud. Och syftet med stegusisoleringen är då primärt att hantera gångtrafik. Men det är även olika stomljud, alltså hantera skrap, leksaker eller annat strukturburet ljud. Som alltså min hund när den går med sina klor som bara klapper till klapper till klapp kan ju vara någonting sånt. Man drar stolar fram och tillbaka, då kommer det också ge en massa stomljud och strukturburet. Ungarna som sitter och leker med jag hade ett störningsärende faktiskt bara i somras, när de hade klagat på. De lekte med, jag tror det var, Duplo Lego och sånt där. Och när man då drar ut det på golvet, det blir ganska mycket ljud av det. Och det får som strukturburet ljud inte grannen och orsakade störningar. För att det var lite... Kanske otillräckligt med dämpning i, i plattan. för Det var nere på en sån här betongplatta på, på mark. Till exempel. Och då är det stegljudsisoleringen med den här hammarapparaten som man mäter för att testa och jämföra. Så, steg Jag bort Stegudsisolerings SNQs, single number quantities. Jag har inte någon bra akronym på svenska, vad skulle det vara? Entals, Entalsvärden kanske? SNQ är om man stöter på i engelsk litteratur oftast. Men då har vi de här, LNV som är vägd normaliserad en TV som är vägd standardiserad stegljusnivå. och det, det är också liknande de här två grejerna vi tittar på med R och D. Det, de går till på... Mätningarna... Förfarandet är identiskt, men det är lite olika hur man räknar fram dem. Sen har vi även en sån här spektrumanpassningsterm som heter CI50-2500. I står för, för impact. och Det här är väl de som är vanligt förekommande när man tittar på ljudkrav och sånt. Vi har faktiskt en sån här spektrumanpassningsterm för, för luftljud också, men jag tror jag glömde nämna den tidigare. Men det här är de, de som man stöter på när man tittar på styrande dokument. Och då har vi här olika stegljudsisolering, SNQ, för bostäder. Då har man definierat i BBR en som kallas för LNTV 50. Och den, den ser ut så här då. Att det är LNTV plus den här spektrumanpassningstermen. Medan i lokaler så tittar man bara på den här LNTV. Men i vissa speciella lokaler kan man titta även på LNTV plus CI50 också. Och mätning av stegljudsnivå. Det finns en del likheter med hur man mäter luftljusisolering men den här är väl kanske snöppet enklare till och med. med att vi har, här mäter vi aldrig någon sändarumsnivå utan vi, vi bara är bara intresserade av hur mycket ljud blir det i mottagarrummet när den där apparaten står och hamrar i rummet intill. Man kan mäta både horisontellt eller vertikalt, eller diagonalt också för den delen. Det här är väl ofta den, den kritiska, den mest känsliga transmissionsvägen, vertikal stegljudsisolering. I alla fall i, i bostäder. Och då ser formen ut så här för att få fram den. Man har Normaliserad stegljusnivå, det är LI, det är uppmätt ljudtrycksnivå här nere i mottagarrummet. Och sen har man en sån här korrektionsfaktor här med A genom A0. Oj, jag undrar om det kanske var någon... Jag tror jag hade någon pil kanske här som pekar på vad som var vad, men den här fonts... Färgen på fonten är svart, eller något, så den, den syns inte är jag rädd. Men i alla fall, det, det är samma sak här. Man normaliserar en oin, omöblerad utrymme mot ett möblerat. Ett standard vardagsrum då, så tänker man att man har en 10 kvadratmeter absorbent. Medan ute i fält i bygget i tidigt skede så har du ju inte alls så mycket absorption. Och då kommer det, det bli mer klang, vilket gör att du får högre ljudtrycksnivåer och mäter sämre värden. Jämfört med om du möblerar och inreder rummet så kommer ljudnivåerna här inne att gå, gå ner lite grann och det kan vi kompensera med hjälp av den här termen. Och mätningar idag i bostäder utförs mellan 50 till 3150 Hz men det pågår diskussioner om att eventuellt kanske utöka det här ända ner till 20 Hz i framtiden. Vi får se vart den diskussionen mynnar ut, men i dagsläget är det 50 som gäller i alla fall. Anledningen till att man vill utöka den är att nere vid 20, området mellan 20 och 50 så är det ganska mycket av den här energin när en häl slår i golvet. Det blir en ganska lågfrekvent duns. och Den kan man fånga upp på ett bättre sätt om man mäter ner till 20. Undrar om jag hörde... Jag väntar på ett paket nämligen. Jag ska kolla om det var det som... Nej, det var nog bara vinden. Det lät precis som att det kom en bil. Jag inbillar mig. Sen har vi den andra här också, LNT. Den andra var ju den här normaliserad stegusnivå. och det här är standardiserad stegusnivå. Precis samma mätförfarande men det är lite olika sätt som man gör den här möblerat omöblerat komp kompensationen. Och här är en liten bra skiss också som, som visar hur flanktransmissionen går till. Dels har vi direkt transmission som går rakt ner till rummet under men, men det, har man då en betongstomme som här så får man ganska betydande flanktransmission också. Att det kan åka iväg och färdas över knutpunkterna och kommer in i rummen via väggarna också på det här viset. Och Får man väl in, in energin i stommen i en betongstomme så färdas den effektivt till andra rum. Det är det här som är grejen när ni hör om någon granne kör slagborr. De kan stå på bottenplan och borra och det låter som att de står i rummet intill. Men det är för att när det väl går in i stommen då far det iväg väldigt effektivt. Och här är då samma grej som med luftljud som vi nämnde tidigare. Så att stegljusnivån LN eller LNT den ger sig tersband, tredjedels 100 till och även här, vi vill erhålla ett single number quantity, så kallat SNQ. Så då väger vi samman de här spanden till LNV, som är normaliserad stegusnivå eller LNTV, standardiserad stegusnivå. Motsvarande den här genomgången vi hade med DBA och DBC. Vi har en massa olika frekvenser, men vi vill väga samman dem till ett entalsvärde som vi sen kan jämföra mot riktvärden, krav och, och sånt. Och det går också här till att man jämför upp med ett stegljusnivåkurva mot en referenskurva. Och så här ser den ut då. Att nu har vi stegljusnivån här då, de blåa prickarna. Och så har vi en referenskurva där. Och en viktig grej att hålla rätt på här är att det är ju level det här. Och en ljudnivå, den ska ju vara så låg som möjligt. Så lägre är bättre högre är sämre. Medan för isolering, då pratar vi om reduktion eller skillnad. Så i fallet luftljusisolering, då är ju högre bättre. Men för stegljud, då är lägre bättre. Så kom ihåg det också. Och även här tittar vi då på summan av ogynnsamma avvikelser. Men i det här fallet blir det ju ovanför kurvan. Så om vi har över kurvan, då är det ju sämre en referens, alltså är det en ogynnsam avvikelse. Då får vi ta här då typ 6 plus 8 plus 9 plus 7 plus 3, addera ihop dem. vi mer, Hur nära 32 kom vi? Och sen kan vi justera den där då, uppåt eller neråt steg om ett. tills dess att det här kravet uppfylls. Och när man då kommer så nära 32 man kan så läser vi av i 500 hertz och då får vi vårt svar. Och det är det där då som är det, det ni hittar när ni tittar i till exempel BBR. Men vi har även de här spektrumanpassningstermerna då, C50 till 3150 och CI50 till 2500 som vi måste känna till. Och det är för att de här entalsvärdena, SNQ, inkluderar vanligen 100 till 3150 Hz. Men bullerstörningar korrelerar ofta med låga frekvenser som är lägre än 100 Hz. Och det här betyder att ett utökat frekvensområde ger bättre korrelation med den upplevda ljudisoleringen. Och det här var något som Sverige var väldigt tidigt med när man började bygga flerbostadshus fler än två våningar, bon 94 tror jag det var, då de mätte man från 100 hertz Men, men när man börjar bygga fler bostadshus i trä, då är de mer resonanta och det blir mera ljud i de låga frekvenserna under 100 hertz Och dåtidens utvärderingsmetoder fångade inte upp det här på ett bra sätt, så därför utökade man frekvensområdet för att fånga in mera av de här dunsarna och eh, subwoofer, eh, när grannen har fest och lyssnar på musik och den typen av lågfrekventa ljud. Häldunsar, springande barn, lekande barn eller när grannen har fest. Så tar man med de här spektrumanpassningstermerna då, då får man... En, om, om en konstruktion är dålig vid låga frekvenser så blir den som bestraffad av det. Och därmed får man en bättre korrelation mot upplevd ljudisolering. Bygger man bara i betong då är det inte så säkert att man behöver titta på de här för betongen har så bra ljudisolering under 100 Hz. Och då, då funkar det bra utan dem. Medan bygger man lätta konstruktioner som vi gör nu, och i framtiden också förmodligen allt mer på grund av klimatfrågan, så kommer nog fler och fler länder också att ansluta sig och börja titta på det här. Sverige har varit ensamma att titta från 50 Hz under ganska lång tid, men nu har vi även fått en del andra länder som i takt med att de vill börja bygga mer och mer trä så blir de medvetna om problemen och börjar även introducera de här i deras byggnadskoder. Vi tittar lite snabbt här på luftisolering och olika tekniska lösningar. Hur man bygger i praktiken. Det här är en vägg med enkel regelstomme först. Och det, är, ja, det är reglar, skivmaterial och luftspalt. Kanske mineralull inuti också. Och det är typiskt inom lägenheter eller mellan kontor. Och då kan man addera mineralull i utrymmet eller lägga till fler gipslager för ökad prestanda. Eller tjockare reglar för att öka luftspalten. Här är några exempel och även då vad de ungefär har för egenskaper. De här två väggarna har ju samma isoleringsvärden, 36 respektive 32 dB beroende på hur man utvärderar. Och då har vi gipsskivor på regel, 95 träregel eller 95 stålregel. Då ligger vi på 36 dB reduktionstal. Och då räcker det ju precis för att köra mellan cellkontor eller, eller andra rum som inte är känsliga. Men om man ska börja bygga mötesrum, konferensrum och sånt, då kanske man måste tjocka på väggen och göra lite mer ambitiöst. Det är inte ens säkert att ja, 40 är ändå i lägsta laget, man vill nog upp i 44 i alla fall om man ska ha typ lärosalar eller mötesrum. Så då kanske man väljer en ännu tjockare stålregel än 70. Man kanske, ja men som här, här har vi 44. Så den, den här väggkonstruktionen skulle ju funka till ett konferensrum till exempel, eller mellan olika... Jag tror kravet var 44 mellan lärosalar. Eller var det 48? Ja, 40. Jag, ska, jag låter det sagt, jag är lite för trött nu för att komma ihåg det på rak arm. Det så länge sedan jag projekterade någon skola så jag kommer inte ihåg det på rak arm. Men i alla fall, ni ser här, genom att öka på luftspalten, regelns höjd, så förbättras ljudisoleringsvärdena. Och övrigt samma. Annars så, så kan stålregeln vara aningen bättre eftersom ni ser här att den har som liten profil som kan vara lite, lite fjädrande om den är utformad på ett speciellt vis. Medan en träregel blir mer stum. Så om man hade haft en 70 träregel kontra en 70-stål så, så är det möjligt att stålregeln kan vara något bättre om det är en sån här lite mer premium stålregel som har möjligheten att flexa. Här är också några olika typer av konstruktion man kan titta på. Den första blir som en, en enkel vägg här nu som är bara två gipsskivor pang mot varandra. Då har jag räknat på vad jag får för värden på det här. Då får vi ett reduktionstal på 33 dB. Men om vi då introducerar en luftspalt, att vi separerar de här två lite grann, med, då åker ju värdet upp till 38, så det blir en ganska markant förbättring. Och det här är ju att vi, vi lägger till, vi får en, en, en fjäder däremellan som kan flexa lite grann, som massafjädersystemet. Och, och det förbättrar ljudisoleringen. Och så kan vi även då tillföra dämpning och stoppa in mineralull, en absorbent, i det här utrymmet, 90 mm. Och då åker den upp ytterligare till 44 Så Som ni ser alltså det, är, det är, ju två gipsskivor kan... Genom att montera dem på ett korrekt sätt så kan man förbättra dess ljudisolerande förmåga ganska markant. Det finns också olika typer av regelstommar här som är bra att känna till. Det första är som en enkel stomme enklast möjliga, man bara pangar in skivorna från varsitt håll på det här viset så de sitter ihop. Och eh, då hamnar vi på 39 dB. Men ibland så vill man kanske ha lite bättre då, då genom att separera stommen här, att man saxar den, så att de går varannan, men de går ändå som in omlott. Men då kan vi ändå bygga en vägg som inte sitter ihop helt och hållet. Och där får vi en markant förbättring upp till 46 dB. Och det blir ändå ganska bra bang for the buck, 140 mm totalt. Men uppe och nere kommer den ju fortfarande sitta ihop, för man måste ju sätta fast de här reglarna i någonting. Utan ska man ha det riktigt bra, då måste man separera dem helt med dubbel Det är alltså två helt separata regelstommar som man fäster i. Och så har vi en spalt här i mitten. Det här är den bästa lösningen. Men här, här, här är de ju som lite mitt emellan de där två. Men det här kan ju vara en lösning som man använder till exempel på hotell där man inte har fullt så hårda krav som i en bostad. Så då vill man upp på den här varianten med, med dubbelstomme. Och Vi ser också hur reduktionstalet ökar i motsvarande mån. Men Nackdelen är ju då att tjockleken också sticker iväg och materialkostnaden. Så därför vill man ju inte bygga väggarna tjockare än nödvändigt, för det blir mindre kvadratmeter kvar som du kan hyra ut sen. Här har vi en lägenhetsskiljande vägg. De, den behöver också ha dubbla gipsskivor. Och den ökar på tjocklek. Lite grann där. Så vi har 222 någonstans på den här, typiskt. Stålreglar, dubbel 10 mm luftspalt och dubbla gips på bo, båda sidorna. Här blir en, en, en bra vägg. Och sen kan man ju då, om man vill gå upp ännu mer i ljudklass, så att man, man ökar på kaviteten här i mitten så att den blir ännu tjockare. Kanske lägger på 3x13 gips för att få den ännu bättre. Här är ett intressant exempel på luftspaltens betydelse, olika labbmätningar. Man har samma väggkonstruktion, men man varierar bara regeln. Man gör den bara tjockare och tjockare och tjockare. Och då ser vi också här hur reduktionstalet påverkas. Vi har 33 dB först, får upp den till 36 genom att öka på spalten. Och 95, ja upp, upp till 37. Så det är en väldigt tydlig koppling mellan regel, tjocklek och reduktionstal. Och det här motsvarar ju med min sån här massa fjädergrej att styv fjäder, mjuk fjäder. Så det här är den tredje där med 37 dB längst ner. Medan det här blir med den översta. Regeltjockleken avgör luftspaltens tjocklek då och hur styr den här fjädern är. Men vi vill ju flytta ner den resonansfrekvensen så lågt ner som möjligt. Med rimliga medel då, så att det inte blir för dyrt också givetvis. Nästa här då är ljudabsorbentens betydelse. Så vi har, vi har tre stycken Nej, alla, alla har 135 tjocklek, så det är samma väggkonstruktion, alla fyra. Precis samma väggkonstruktion. Och så går vi från ingen mineralull, lite mineralull, halvfullt och proppfullt mineralull. Och så tittar vi på reduktionstalet här. Och det intressanta här är att när man går från noll till lite grann, så får vi ett massivt kliv. Det där gör en stor skillnad när man går från noll till lite grann. Och sen blir det som mindre Bang for the buck, ju mer man överfyller, eller inte ju mer man fyller upp den där så blir det mindre avkastning per investerad krona i mineralull. Så det här kliv, första klivet är ju den som ger den stora effekten. Och det kan ju tänka er att om ni har ett helt kalt rum, men så sätter ni upp lite bara rullar ut lite mattor på golvet, så kommer upplevelsen bli bara oj vad mycket tystare det blev. Och det, man kan ju tänka det som att det här rummet, det är ju ett rum inne i väggen det här, ett ganska Smalt rum visserligen, men det är ändå ett rum. Och går man från ingenting till lite grann så får vi en tydlig minskning där inne av, av rumsklangen. Och det, det är också därför det är inte alltid man överfyller väggar på det här viset, eller bjälklag, utan man kan, man kan lämna dem någonstans i de här mit, mittersta konfigurationerna, för det blir, det blir good enough utan att driva på kostnaden alltför mycket. Men är det kritiska tillfällen där vi bara behöver så mycket dämpning som möjligt på en given tjocklek, ja, men då, då fyller vi den. Sen har vi regelstommen här, då, olika typer. Hun, samma väggtjocklek, 147 i alla fall. Träregel, stålregel. Jo, men här ser ni med en sådan akustisk regel, det jag nämnde tidigare. Att 48, men kan vi få 52 för samma konstruktion när vi har en sån här stålregel som kan flexa lite grann jämfört med en rigid träregel. Och här har vi en sån här saxad stomme. Då kan vi få upp den ända upp till 55, för nu börjar den bli avskild här helt. Och sen har vi den fjärde och sista här som är en intressant grej. Där, där, den är ju samma som den första, men cc-avståndet center-to-center är ju nu 450 istället för 600. Och det är klart då att ju blir det fler kopplingar med reglarna för att de kommer tätare och tätare och tätare då blir det mer transmissionsvägar och mer ljudtransmission. Och då tar ju också reduktionstalet lite stryk. Vi tappar från 48 till 42 där. Men det som är en nackdel när man jobbar med 600 är att då blir, ju, då blir då gipsskivorna större och mer otympliga. Det blir 1200 skivor. Medan har man 450 då blir det 900 skivor. Och då blir de lättare att hantera och jobba med. Så att där kan det vara att arbetsmiljön väger tyngre än, än själva ljudkravet. Så det, det är alltid många olika discipliner här som ska samsas. Här är ett exempel på träregel, olika lösning. Den här väggen ger 46 dB. Men då kan man också montera på en liten akustikprofil, som är som en, en liten stålprofil där som, som fjädrar. Och då kan man fortfarande behålla en relativt tunn konstruktion. Jag antar att de måste ha satt in en lite tunnare regel då. I det här fallet, för att det ska bli, för den brukar bygga 25 mm annars, en sån här profil. Men ni ser här, massiv, massiv förbättring i ljudisolering. Det är nästan 10 dB. och det är... Det är ju motsvarig upplevd fördubbling eller alvering så att den, den har väldigt god effekt. Förutsatt att den är rätt monterad. Den får inte skruvas stumt så att det blir en akustisk kortslutning. Utan de måste den här kunna röra sig också. Och Det är en sån där viktig grej ute i fält, då, att man ibland gör misstag och skruva fast den i, i reglerna så att man drar igenom de här skruvarna för hårt så att de kommer kortsluter. Eller att det sitter någon eldosa eller någon sprinklerrör eller någonting sånt som som gör att den här inte kan hänga och röra sig fritt. och Då, då tappar man effekten i det. Här har vi två exempel på stålregel, vanlig regel och akustikregel. kan få några dB extra med akustikregeln. Och, men den blir då lite mer komplex att tillverka jämfört med den här som alltså är bara en helt rak profil. Men å andra sidan så kan vi få ut lite bättre ljudisolering för en given tjocklek. Och vi jagar ju alltid boarea, alltså Håll nere konstruktionernas tjocklek så mycket som möjligt. Resulterar i fler kvadratmeter som går att hyra ut och sälja. Och det är det som är pengarna in. Någon ska ju betala för det där också. Och det är därför kan vi inte bygga väggarna hur tjocka som helst. Även om det sänker resonansfrekvensen och förbättrar ljudisoleringen. Men vi vill inte göra det mer än nödvändigt. Och sen har vi den här också. Multipelväggar. Och det här ska man undvika om möjligt. För här har vi tre stycken väggar nu som så ni ser, det, det är skivmaterial inne i väggen. Så här är det ju inte bara en, utan det är en, två, tre stycken luftspalter här nu. När jag säger luftspalt så menar jag ju även om den är med utan mineralull. Det är tre stycken spalter, tre kaviteter här. Och det här blir en riktigt dålig ljudisolering. För här får vi fler... Vi vill ju ha så tjock luftspalt som möjligt, obruten. Så jämför med den nedersta här, När man istället lägger skivorna längst ut. Istället för att dela upp sådär. 60 dB. Medan de andra här är betydligt sämre. Och det här är grejer som jag nu har stött på ganska mycket ute i fält. Det har blivit störningsärenden, de har kommit ut och då visar det sig att de har byggt bjälklaget med med en sån här trippelkonstruktion med skivmaterial i mitten. Och det kan ju vara då av anledningar till att man vill stabilisera konstruktionen för att få en, alltså konstruktörerna att rita in den för att det blir stadigt och bra. Men då har man missat det här att om man gör det så blir ljudet sämre. Och det här är ganska icke-intuitivt, alltså att man lägger på fler skivor, då tror man ju att det ska bli bättre ljudisolering, men det är precis tvärtom. Den blir sämre. Och det är de här låga frekvenserna som tar sig igenom. För vad som händer är att de här övre väggarna, de får en mycket högre resonansfrekvens jämfört med den här nedersta väggen. Här är resonansfrekvensen betydligt lägre än för de här två, i synnerhet den här översta. Så här är ju luftspalten bara 70, här blir den ju 140-160 luftspalt. Det är mer än dubbelt så tjock, den här väggen. Det gör att resonansfrekvensen åker mer än dubbelt så långt ner och gör att fjädern blir mycket, mycket mjukare i det här fallet. Och det ger oss ljudabsorption i ett bredare frekvensområde. Sen är det ju så att bygger man kvadruppel eller trippelväggar, de blir väldigt bra i höga frekvenser. Men det spelar ingen roll, för det är de låga som är intressanta och dimensionerande för för totalen, för även, även en sån här vägg har väldigt god ljudisolering i höga frekvenser. Vi behöver inte förbättra den ännu mer med hjälp av en massa skivor i mitten. Så den bästa väggen är då dubbel med så stor luftspalt som möjligt, hög utvikt, tunga skivor och flera lager, stor luftspalt, bygg den tjock, och se till att man har en ljudabsorbent i väggen. Här är framgångsreceptet. Och så sen så får man då göra så mycket som möjligt av det här till rimliga medel, kostnad och hur mycket yta det käkar upp. Och så här ser det ut då, olika reduktionstalskurvor för olika, olika konstruktioner. Här först har vi typ en, en schaktvägg med regel och så trippel bara. Det blir som en enkel vägg där, ingen mineralull. Så den, den har ingen sån där resonans, för den har ingen luftspalt. Alltså blir den bara som ett rakt streck här, ingen dubbelväggsresonans. Men den är ju inte så särskilt bra ljudisolering heller. Men sen har vi den här då. Nästa vägg, den gråa där, XR7070, ett lager gips. Det är ingen mineralull i väggen, ett lager gips på vardera sida och 70 reglar. Så då, då blir det ju den här förstärkningseffekten, så den, här nere blir ju den här väggen sämre på grund av den där resonansen. Men när man kommer upp roten ur två över resonansfrekvensen, då blir den mark mycket, mycket bättre. Och då gäller det bara att se till att dimensionera så att vi, det är det här området som är intressant, så att vi har våra störningar här uppe. In, inte så att, för, och, om det nu är så att störningen ligger här nere, ja men då kommer ju den här blåa fungera bättre för det målet. Men annars så är det väldigt bra, bang for the buck, att börja bygga sådana här separerade konstruktioner och utnyttja de här luftspalterna. Och den svarta här blir ju bästa en. Där har vi 95-regel, så vi ökar luftspalten, vi trycker på två lager gips på båda sidorna och stoppar även in 45 mineralull i väggen. Då ser vi att resonansfrekvensen här nu, den, den åker ju ner. Det blir betydligt lägre resonansfrekvens för att spalten ökar, mjukare fjäder, alltså går resonansfrekvensen ner. Och då får vi det här roten ur två över störningsfrekvensen... Roten ur två över resonansfrekvensen inträffar tidigare och vi får ökad förbättrad ljudisolering betydligt tidigare i, i kurvan här. Så den där blir ju en riktigt bra vägg. Men det, det är ju ingen liten skillnad här, Se, 10, 20, 30... Det är, 10, det är ju 30 dB bättre här, den är ju vansinnigt mycket bättre än den här nedersta väggen även om den lokalt blir lite sämre här vid en viss frekvens. Men det gäller bara att dimensionera så att den där inte hamnar där vi inte vill ha den. Då är vi, då är vi home safe. Sen är det också då någonting här som kallas för kritisk frekvens. Eller coincidence. Och det är då att luftburet ljud, då har vi utbredningshastigheten i luft som alltid är alltid 343 meter per sekund för alla frekvenser, medan strukturburet ljud, då varierar utbredningshastigheten med frekvensen. Det är olika hastighet på olika frekvenser när det färdas i en, som stomburet. Jag, jag laddade upp på kursplattformen också, med en kort liten film där jag sitter och suger i mig en massa helium från en heliumballong. Och där är ju hastigheten i helium är ju 1000 någonting meter per sekund och det gör ju att jag fick så här Piff och Puff rust när jag pratar men, men i luft så är den alltid 343 och det är det vi stöter på i, i byggnadsakustiken och normalt. Men för strukturet ljud så varierar den med frekvensen. Och då betyder det här nu med kritisk frekvens, den kallar vi för FC. Det är böjvåglängden i väggplattan är lika som våglängden i luft vid strykande infall. Alltså, det finns alltså en våglängd i materialet som är lika lång som motsvarande våglängd för 343 meter per sekund. Ja, alltså när, när hastigheten är, är samma i material som i luft, då kommer det väldigt lätt för den ljudvågen att gå från skivan och ut i luften. Och sen, Det här innebär också att ovanför den här konsidensfrekvensen, den kritiska frekvensen, så finns det alltid en infallsvinkel som uppfyller villkoret att våglängden i luft är, är delat med våglängden i plattan är, är sinustäta på den här. Ja, det, det blir lite tydligare när man, när man ser på det på det här viset, alltså med strålningseffektiviteten. Att vi har kritisk, det är när de är lika, här, vid strykande infall, de är parallella med varandra, med precis samma våglängd. Och då blir det väldigt lätt för den här att koppla och hoppa mellan, och gå från platta till luft eller från luft till platta. It works both ways. Och när vi då går upp i en högre frekvens än den här och så varierar vi den här infallsvinkeln mot väggen. Då ser ni här när man projicerar den här att det kommer alltid finnas en frekvens som är högre än FC där det här sambandet fungerar. Och det gör ju att strålningseffektiviteten blir betydligt bättre. Och det är det vi ser här nu, att det blir en dipp. När vi passerar 2000 Hz så går ljudet så länge ner och det är för att vi kommer in i det här området med koincidens och och det, det är alltså när, när utbredningshastigheterna blir lika i material som i luft. Då får vi en försämring där. Det blir lättare att sätta igång skivorna och skivorna blir också bättre på att stråla ut ljud. Och det är förklaringen till varför vi alltid ser som en liten dipp här upp till. Så vi har en, en dubbelvägsresonans och vi får en dipp där. Så Det här är ett som väldigt typiskt utseende för olika vägtyper. Och då Resonansfrekvens för väggar då, En lätt vägg den har alltid en resonansfrekvens vid området 30-100 Hz ungefär. Men en betongvägg den är tyngre vilket ger bättre lågfrekvensbestanda. Resonansfrekvensen för betongväggen den ligger utanför det hörbara området. Och det här är anledningen till varför lätta konstruktioner har svårare att hantera låga frekvenser än jämfört med en betong. Och det, är den, det är det här som vi har här. Vi går vidare och tittar lite grann här nu på tunga konstruktioner. För om vi då har då betong, olika tjocklekar. Så har vi 150 betong så får vi någonstans 53 dB. 257 dB, 250, 61, 300 mm, 63. Här någonstans börjar det som... Det, det ger inte så mycket mer att gå upp mer och mer i tjocklek. Det planar av. Och i frågan då var hur högt kan vi komma? Så Om vi tittar på lätta väggar med upp till 300 mm tjocklek så kan vi nog få någonstans 65 dB. Det är en väldigt hög ljudisolering. Och ungefär samma då för tunga väggar upp till 300 mm, någonstans kring 65. Och då har vi en annan grej här som är intressant att titta på. Ljudtransfusion mellan identiska rum. Och Det är, det är något som förekommer alltså i en planlösning. Tänk ett flerbostadshus. Varje våning är ju lika. För att man... Ja, det är enkelt att bygga så. Det, men det har då en nackdel att två identiska rum har också identiska egenfrekvenser. Alltså stående vågor kallas det. Alltså rum, rummet har ju också en resonansfrekvens beroende på hur stort det är. Om ni tänker er ett trumset med olika pukor. så Slår man på första pukan så låter den bom, och andra pukan låter bom, bom. De blir dovare och dovare ju längre ner på trumsetet man slår. Ju större volymen blir, desto lägre ner hamnar de här resonansfrekvenserna. Då. Och så, så blir det också då i ett rum. Och Har vi då två stycken rum bredvid varandra som har exakt samma rumsdimensioner, längd, bredd, höjd, då kommer de ha samma resonansfrekvenser också, vilket gör att det blir väldigt lätt för ljudet att åka mellan dem. Kopplade resonanser ökar ljudtransmissionen mellan rum. Och Extra försiktig måste man vara också då om resonansfrekvensen för den här skiljekonstruktionen sammanfaller med rumsdimensionerna. Då ökar ljudtransmissionen ytterligare. Och Det här har jag sett en gång också när jag mätte rum som var då väldigt Ja, de var fyrkantiga. rum. Där det var... Två och halv meter i tak och så 5x5 meter, så X, Y, Z var jämna multiplar av varandra på alla dimensioner och de låg precis bredvid varandra. Och de här rummen mätte markant sämre än övriga rum i den här byggnaden, där man hade lite mer fördelade rumsdimensioner. De var inte så här helt perfekta jämna multiplar av varandra. Så vi, vi akustiker vi vill ofta bygga eh, snett och lutande väggar och skeva väggar och sånt här för att få en bättre akustik. Men, men det krånglar ju till det ganska mycket då, andra sidan. Ute på, på bygget. Så det är inte alltid vi får våran vilja igenom. Just det, här har vi lite grann om en sån här kabelstege. En genomföring. Om man, man tar upp ett hål i en vägg så här, så har vi ett stort rektangulärt hål här. Man ska föra igenom här. Och Det här är ju taskigt för, för ljudisoleringen. För här har vi ett stort hål i väggen som... Det blir inte tätt. Så, så bättre är en sån här gång är att man bygger som en gipslåda ut kanske en meter, två meter ut i rummet och drevar igen det med mineralull så att ljudet inte ska kunna åka igenom en sån här gång. Här är ett annat exempel, en betongvägg. Och Där, där är det som ett riktigt stort hål som man bara har drevat igen. Och Om det är en tvåhundras betongvägg, säger vi här och så har vi 200 mineralull. Ja, men då säger det sig självt att lokalt kommer den här väggen bli mycket sämre. På grund av att det är bara är medan resten är ju tung betong. Det här är lite foton som jag har tagit på lite lärosalar när jag har varit på universitetet och gjort labbar och vi har hittat olika problem när vi har mätt. Här har lite bilder på genomföringar. Det är ett stort hål i förhållande till det som ska gå igenom. Man vill ju helst att hålen ska vara ganska tight fit så att det blir så lite som möjligt man behöver täta. Ju, ju större missmatch desto mer ljudproblem får vi. Nu ska vi titta lite grann här på stegljudsisolering med några olika tekniska lösningar. Och Då har vi som ett, en betongplatta här först på mark. Och har vi då en 100, 160, 200, 300 mm betong så ökar vi då tjockleken på den. Då ser vi att det blir bättre och bättre. Den ska ju bli lägre, är ju bättre när vi pratar om stegljud. Och det här är ju bara på råbetong Det är vad vi får i rummet intill då om man hamrar med den där hammarapparaten. Men det man kan göra är att lägga på lite ytskikt på den här, golvmatter eller grejer för att parkett för att förbättra det här sen. Men det kommer sen. Så då har vi på betong här lite olika tjocklekar. För 200 mm kan vi förvänta oss en steghusnivå på kring 77 dB obehandlad råbetong. Ökar vi på tjockleken så blir det lite bättre, 72. Men det räcker ju inte, för i bostad så måste vi ju ner till 56 i alla fall. Så vad kan vi göra då? Vi måste ha några stegusförbättringar. Här, råbetong ursprungsläget, det blir ju 0 dB skillnad. Men om vi då lägger på parkett med ett elastiskt skikt under då kan vi få någonstans 20 till 25 decibels förbättring. Har man inte det här elastiska skiktet ja, då tappar man nästan hela förmågan från den här betongen för det blir en stum koppling och då blir det lätt för energin att gå rätt ner ändå. Så det behöver vara någon, någon, något man rullar ut, något mjukt som man lägger parketten på. Om vi då hade 72 så tar vi bort 20 men då är vi nere på 52 och då är vi nere på bostadsnivåer. Mattor kan beroende på tjockleken ge mellan 2 till 25 dB. Kan jag bara säga, linoleummatta. Finns det kan ju vara såhär linoleummatta. En, en, en sån matta som jag har här till exempel, ja, det är ju en, en vanlig plastmatta. Men då finns det också akustiska mattor, akustiskt linoleum, som är lite mjuk. Och den kan då ge en betydligt bättre stegljudsförbättring. Men då är den lite dyrare och förmodligen så kanske slitaget blir högre också eftersom den är mjuk. Ni tänker om man ställer möbler på något som är mjukt så blir det som liksom avtryck. Så det är återigen en en kompromiss där om vad man ska prioritera. <laughs> Heltäckningsmatta 10-25 dB. Det är vanligt i till exempel kontor att man kan rulla ut sånt. Det ger ganska god effekt. Och sen har vi här också flytande golv med elastiskt skikt. Att man kanske gör en... Man lägger på någonting mjukt och så gör man en pågjutning ovanpå det där eller lägger på någon, någon, något annat skivmaterial som bär. Och då kan man ju välja golvbeläggning helt fritt en sån där gång. Så vill man till exempel ha ett klinkergolv, då måste man göra någon sorts lösning med, med flytande golv. För klinkret kan ju inte bära själv på, på en mjuk matta. Det blir ju, sviktar ju och går sönder kanske. Utan det måste ha någonting hårt som det vilar på. Och Sen kommer det ett elastiskt skikt som dämpar av det här. Och Här ser vi då igen effekten av de här olika grejerna. Vi har råbetongen först. Sen har vi en linoleummatta. Den är ganska tunn, den är ganska hård. Och så har vi en textilmatta som är mjukast. Här har vi återigen det här... Vart har jag den? Där! Massa fjäder-grejen. Vi måste ha upp lite tjocklek på den där och mjukare, mer elastiskt. Då sjunker resonansfrekvensen och så, och så får vi bättre ljudisolering längre och längre ner i frekvens ju mer vi, vi tjockar på det här lagret så att det är mjukare. Samma grej där. Och det är också där att har man ett stegljudsproblem med låga frekvenser och dunsar, sånt som förekommer i trähus, då kan man ju inte lösa det genom att lägga på en mjuk matta. För hälen som slår i golvet, den är ju så lågfrekvent så den är ju i det här området. Så då, då har vi ju ingen hjälp av den där mjuka textilmattan. Hälen kommer ju fara igenom den här. All, all här energi kommer ut på andra sidan obehindrat. Det, det, det måste till andra lösningar då. Här är en bild på ett sånt där flytande golv. Vi har betong, vi har ett elastiskt skikt och så gjuter man på någonting där. Och Den, den här är ju då fin för att nu kan man välja. Arkitekten kan sätta in precis vilket ytskikt de vill här. Fritt. Och ändå klara stegljudet. Men. Nackdelen är ju konstruktionshöjd. Och det kan ställa till det med, med dörrhöjder och annat sånt här. Tillgänglighetskrav och sånt. Det får inte vara för stora höjdskillnader mellan olika rum. Och det, den här är ju svår också om man ska göra en ombyggnation av ett befintligt hus. För då sitter ju alla dörrar och bjälklagshöjder redan där. Och då, då blir det lite svårt med såna här lösningar. Här är en annan bild. En liknande lösning. Elastiskt skikt, pågjutning och valfritt golvmaterial. Ibland så vill man tilläggsisolera en betongkonstruktion. Alltså man kanske haft ett utrymme tidigare och så ska man göra om det till lägenhet. Men då är inte ljudisoleringen tillräcklig. Då är det en viktig grej man måste tänka på att om man då bara reglar upp en ny vägg så här så måste den vara separerad från den befintliga. Se att är en liten spalt, det blir som en helt fristående regelstomme. Då blir det bra. Man ska inte göra den missen att man sätter den dikt-an här. För då tappar man väldigt mycket decibel i onödan. Och det är samma princip också att om man ska förbättra ljudisoleringen vertikalt att man måste avkoppla den här. Den måste hänga på någon sorts akustikprofil, något mjukt, något elastiskt som gör att den kan röra sig. Eller någon fjäderhängare, eller det kan vara klykor som hänger på någon sorts mjuk kudde så här och avvibrerar under taket på något vis. Så, lite grann då om buller från installationer. Jag ska bara visa lite exempel och grejer här från lite anekdoter. Men först ska vi titta på den här då. Som om man har ett sånt här flytande golv och så ska man ställa in ett stort fläktaggregat då måste man vara väldigt noga med att man ställer det inte på det flytande golvet utan det måste vara stumt mothåll. Så det är också lite icke-intuitivt. Men det blir faktiskt bättre om man tar upp lokalt ett hål så här och förankrar ner den här i fundamentet för då kan man dimensionera elastiska kuddar eller fjädrar här så att man får precis den här effekten som man vill. Om man istället sätter aggregatet på det flytande golvet, ja men då blir det som att jag tar en till sån här och hänger den i nästa, så det blir ett kopplat massa fjädersystem. Och då, då kan det fort bli på tok. Om de där sammanfaller olyckligt. Just det, och den, den här är också värt att nämna, det, det här är betydligt enklare när man jobbar med en betong, för då har man en ganska stumt och styvt mothåll. Medan i ett lätt trähus, då är det här svårare, för att där, där har vi en högre resonansfrekvens på, på bjälklaget. Vilket gör det lite mer utmanande att dimensionera de här så att det funkar. Det här har vi pratat om på det första föreläsningen. tror jag. Men alltså när man tittar på buller från installationer så är det ekvivalent eller maximal ljudtrycksnivå. Vi kan titta på det i tersband. Men vi kan också titta i toner med FFT-analys. Det är det här vi har att förhålla oss till i kraven. Och så finns det också det här då, Folkhälsomyndighetens författningssamling 2014. Där har de högsta tillåtna ekvivalenta kontinuerliga ljudtrycksnivå. Och Här ser ni olika tärsband. Och Då ska man också uppfylla de här decibelkraven för varje tärsband. för den ekvivalenta ljudtrycksnivån. Och den, den här... Ja, den, den måste man också ha koll på. Det, det är så, när jag är ute och mäter störningsärenden så, så tar jag också alltid in i tärsband och tittar på det här och jämför hur det ligger till. Så det är bra att veta så att, att den finns. Här är ett exempel på ett lite kul fall jag hade för några år sedan. Det var ljudstörningar i ett sovrum hemma i en bostad. De var väldigt uh, lågfrekventa och svåra att beskriva. Men de var besvärade av de här ljuden, så vi, vi får ut och gjorde en utredning här. Men det var, det var svårt för mig att, att mäta de här, för de var ju som oregelbundet förekommande. Så då blir det ofta så att när man ringer ut, Ja, nu är ljudet här, och så åker jag ut och ska mäta. Ja, du vet, det slutade tyvärr nyss, Ja, det gick inte. Ja, men då kom vi fram till så här. att men då fick den här störda personen, så instruerade jag dem hur ljudnivåmätaren funkar. Och så bad jag om att mäta om det var fem eller tio gånger när det är bra, när det är normalt tystnad. Och fem eller tio gånger, jag minns inte vad jag hade exakt, men tillräckligt många, när, det är, när störningen förekommer. Så då kunde vi dra ett medelvärde av de här olika mätningarna och titta då på är det något där? Och då var det lite anmärkningsvärt därför att Ja nu, nu, nu står det till och med att det var 19 dB när det var normal tystnad och 18 när störningen förekom. Och 42 sen när det var tystnad och 41 när störningen störning. Det var så tystare när störningen förekom. Nu är det här så låga ljud så att det... Jag skulle inte säga att det är någon skillnad på 19 och 18 i praktiken eller 42 och 41. Det, det, det är... OTROLIGT låga nivåer. Det är ungefär så lågt som man överhuvudtaget kan mäta. För att det är elektronikens egen brus som man börjar registrera på decibelmätaren. Det är ett under att man kan komma så långt ner som 18. Jag tror det här kan vara faktiskt tystast det tystaste jag någonsin sett i en bostad. Och kravet är 30 dBA och 50 dBC, så vi ligger ju långt, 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 långt långt under gällande krav. Mycket god marginal. Det uppfyller ju förmodligen klass A till och med det här. Men jag går vidare och tittar på de här Tärsbanden, ja nu var det Socialstyrelsens författning, det var länge sedan det här så att det var andra regler då. Men de är, de är exakt likadana. Det är den här prickade här uppe. Som vi tittar på, de tärsbanden Ja, vi ser även där, de uppfylls också med god marginal. Normal tystnadsstörning, kan inte se någonting konstigt här. Jag gjorde också då, enligt konstens alla regler, och tittade på en sån FFT-mätning för att se om det finns någonting tonalt där. Och om man ser att det är en liten spik här nere vid 20 hertz. Och det här måste ju vara då någonting från, ett, tänker jag, fläktrummet som roterar med kanske 1400 varv per minut. 1200 till 1400 någonstans. Och det är den toppen vi ser där. Så det finns ju någon slags ton där vid 40-46 dB. Men 40-46 dB är vid 20-ish hertz. Det ligger ju långt under hörtröskeln, för jag tror hörtröskeln om vi tänker tillbaka på de tidigare föreläsningarna, den var väl någonstans vid 74. Så du måste egentligen upp till hit någonstans för att du överhuvudtaget ska kunna höra det. Så att det, det kan inte vara det här heller. Så det här var ett fall som vi, ja, vi fick avskriva. Det. Vi kunde inte, kunde inte visa på någonting annat än att det var mätmässigt fantastiskt bra värden. Så det, det, ja, det kan ju ha varit någon, någon, något annat som spökar här. Det kan ju vara någon, någon, någon form av hörselskada som, som orsakar spökljud eller illusioner. Som, ja, jag, vet inte. jag vet inte hur det där slutar, men jag vet bara att det, det är ett exempel på att även om det är väldigt bra så kan även störningar förekomma. Sen har vi en annan här med buller från ventilation. Och Här var ett, en sån här gång när det, ja, det visslade rejält inne i sovrummet. Det från donet, det var väldigt irriterande ljud. Så vi, vi mätte då såna här FFT, det här var ju solklart tonalt, det, det hörde man bara genom att lyssna på Och här ser vi också tydliga toppar, de här blå. Det var normal drift i sovrummet. Och så hade vi med oss en plugg som vi... Som en kåpa, man täppte för hela jädra donet. Ja, då ser vi mycket riktigt, alla de där försvann tydligt. Jag kilade också upp i fläktrummet och mätte och där såg vi också att de här topparna förekom ju även där, så det, det, är ju, det var ju en del tonalt ljud uppifrån fläktrummet som kom via kanalsystemet ner till bostaden. Och då, var det, då blir det ju det här problemet, alltså om det kommer tonalt ljud uppifrån fläktaggregatet och så sticker det ut in i sovrummet, då måste man ju sätta dit en ljuddämpare. Men vi gjorde det inte så här som på bilden, utan vi gjorde något smartare. Vi satte in en ljuddämpare direkt efter fläktaggregatet, så att det inte åkte iväg i systemet överhuvudtaget. Vi tog problemet vid källan. Och det är mycket mer effektivt än att börja montera enskilda ljuddämpare på varje lägenhet. De var förmodligen redan monterade, de här. För annars hade man ju fått överhörning mellan olika hyresgäster och det vill man ju inte heller. Men uppenbarligen var ju inte de här tillräckliga. Men genom att stoppa in en extra ljuddämpare direkt efter aggregatet kunde vi klippa problemet direkt vid källan. Och Så här kan de se ut. Och det, det är ju i princip samma sak som man har på AGA-systemet på bilen. En, en rund som går, ljudet måste gå igenom några olika kammare här och så sen är det absorbenter på, på väggarna. Finns även som fyrkantiga. Här är då ett exempel på en ventilationsdragning i en byggnad jag var med för några år sedan. Och vi har till och från luft här. Då. Och då, då kan vi se här ljuddämpare, hur de sitter placerade väldigt nära väggen. Och det är ju bra, för att om vi har ljuddämparen så nära väggen som möjligt, då är det ingen risk att det blir det här alltså att... Jag ska nästan ta, skissa lite grann istället. Att om man har två rum... Och så har vi en sån här ja, kanal som går mellan här. Och så måste vi åtgärda det här och så sätter vi in en ljuddämpare här borta. då. För då har vi, ja, vi måste göra ett don också här inne. Ut i korridor och vidare. Här I det här första fallet då skulle vi få problem med överhörning som går mellan rummen. Sådär. Det vill vi inte. Och den, den kan vi åtgärda då genom att montera in en ljuddämpare här, till exempel. Då dödar vi ju den transmissionen som hade gått här. Den kommer inte komma ut där. Men det kanske då, då kanske den här kanalen börjar stråla ljud. Så att vi får en... Visserligen kanske lite svagare, men, men det här kan vara en issue. Så vad vi då istället bör göra är att... Vi sätter den så nära väggen som möjligt. Då blir det tvärstopp här och det blir ingen exponerad kanal heller. Och Det är det, är det vi ser på den här också. Då, hur Alla ljuddämparna sitter ju kloss i väggen. Det blir mest effektivt. Och Vi ser också att det är don, som med både till och, och från luft i vissa fall. Men i andra här så är det sådana här Där har vi en, som en överluftsdon, som kan vara som en öppning i väggen. Och De kan man ju använda om man inte har kritiska ljudkrav. För det, det är lite svårare att få bra ljudisolering om man tar upp en liten öppning i väggen för att få ljudet att... Eller luften, det är ju en ventilationsfråga att, att sippra mellan. Så är det hög, höga ljudkrav då är det bättre att satsa på den här varianten med kanalanslutet. Är det snällare ljudkrav så kan man klara sig med överluftston. Här har vi WC till exempel, där det är ju inte sekretess. Så där kan man lägga en, en liten överluftston sådär. Men en sån här gång så kanske det här är ett väntrum och då får man vara lite försiktig för då kan det stå någon stol eller någon sittgrupp här och så sitter folk där ute och, och då kan de höra kanske vad som sägs in i de här rummen och det blir ju inte bra. Jo, stol. Här har vi några exempel på en sån där också hur de kan se ut. Det, det är ju i praktiken ett, ett hål i väggen, men, men genom att sätta kanske någon absorbent på insidan av de här donen så kan man ändå få en viss ljudisolering i de här. Men jag brukar vara lite försiktig och föreskriva de här när det, när det börjar bli känsliga utrymmen. Då, då vill jag nog ha en, helst en kanalansluten, eller någon riktigt monsteröverluftsdon. Det här är ju också en, en grej som är relevant för fasad och ytterväggar mot trafikbuller. Ett annat exempel på hur de där kan se ut. Sen har vi ett tredje exempel här. Mätningar gjort på buller från ett fläktrum. Det var ett sovrum som låg precis under ett, ett fläktrum i en bostad. Och Där förekom det då klagomål. Och Här står också SOSFS. det är Socialstyrelsen. Det här ska egentligen vara Folkhälsomyndigheten om man hade gjort mätningarna idag, men de är gamla. Men det är de här tärsbanden som vi ser här. Och i det här fallet så uppfylldes ju gällande krav. Utan marginal visserligen, men det, kraven innehåll, innehölls. Men det var ju en störning och då valde de då att gå in här och ändå åtgärda det här och försöka förbättra situationen. Och då hade vi ett fläktaggregat med till och frånluft. Med lite äldre, bullrigare typer av fläktar. Och så bytte vi ut den ena fläkten som var närmast sovrummet till en modernare kammarfläkt som har tystare nivå. Och då kan vi också se här hur... Nu ska vi se. Utgångsläge, där den här punktade. Och sen har vi den sträckade där är när vi bytte till kammarfläkt. Då försvann en hel del ljudenergi. Det blev markant tystare. Men vi har fortfarande en sån här peak kvar här. Och då är det ju den där, om det var till eller från luft, ja, vi bytte först. Ja, spelar roll. Vi bytte en av dem. Men det var först när vi bytte båda som vi kunde få bort hela den här toppen. Och då kom vi ner på den här 2xKammarfläkt och då blev det som ett bredbandigare ljud som var bättre. Jag gjorde också sådana här fft, smalbandsmätningar och tittade. Och där ser vi också mycket riktigt två, två diskreta toppar till och frånluftsfläkt. Och när jag gick upp och tittade på dem där så stod det ju speciellt vilket varvtal de snurrar med. Och det var precis det varvtalet som vi ser här på frekvenserna. Och Plockar man den ena då försvann den ena toppen, men kvar var den andra. Och Där ser ni också just att ett tärsband kan vara lite för lågupplöst. Det är inte tillräcklig precision för att se det där, men i en smalbandsmätning då ser vi diskreta toppar till och med. Och så provar Vi också att stänga av hela ventilationsaggregatet och se om vi hade någonting kvar. Och Då blev det ju väldigt tyst, men det var no då var det fortfarande några no enstaka grejer som var kvar. Det var no någon liten vi hittade någon pump som gick, som var stumt inkopplat där i väggen på något vis. Och, och, och då hade vi här som var normal drift med fläktaggregat, stängde av fläktaggregatet så bara pumpen gick. Och sen stängde vi av allt. Och nu började man ju säga att, men vänta, det är ju fläkten, fläktaggregatet är ju i princip borta nu. Det är ju det är den här pumpen som spökar. Och det är som att när du har andra ljud, då har de maskerat de här tystare bullerljuden, men så tar man bort ett ljud, ja men då uppstår ett annat. Det här är det ju samma princip som om ni sitter på bussen och så pratar någon i telefon, men ni kommer fram till Vasaplan, busscentrum i, i Umeå, och så slår de av motorn när de står och väntar. Då hör ni helt plötsligt vad de sitter och pratar om i telefonen, för då har du inte motorbullret som ligger och maskerar, men direkt de startar motorn på bussen igen, så... De maskerar det bort talet och så hör man dem inte längre. Eller samma sak som med elbil, elbilstillverkning här att om man, man kanske börjar upptäcka visseljud från backspeglarna och man ersätter förbränningsmotorn med en elmotor för då blir det ju tyst. Alla de här maskerande ljuden från transmissioner och exploderande bensin. Då hör man en massa annat skrot som fanns där hela tiden men nu blev det ett problem helt plötsligt. Så slagmålen fortsatte i här, för att nu, nu hade vi ett nytt problem istället med den här pumpen. Och jag tror det stannade här, för det här, det här var ändå bra värden i förhållande till alla tänkbara riktvärden och så. Och det var en ganska komplex operation att försöka göra något åt den här pumpen. Så, så vi släppte det där. Men det, det här blir också ett tydligt exempel på just det här att när en störning väl har uppstått så är det väldigt svårt att bli av med den. Det är viktigt att man bygger rätt från början så att störningen inte uppstår. För jag läste en del intressant forskning på det här när jag höll på med min egen avhandling om just störningar. Att Hörtröskeln blir känsligare om det är ett ljud som man börjar irritera sig på. Då kan du inte låta bli att inte lyssna på det. Så ni tränar era öron att detektera det här bullret på allt tystare nivåer vilket är ganska jobbigt. Och i det här fallet blev det ju som att den här hyresgästen hade ju gått och stört sig på de här ljuden länge och tränat upp sin hörtröskel och blivit bättre på att höra dem. Så även fast det blev jättebra värden innan vi var klar med det här så kvarstod störningarna. Medan om man hade byggt på det här viset från början då är det inte säkert att det hade uppstått några störningar alls. Det kan till och med gå så långt att de där bullerstörningarna som man tränar sig själv att höra. Att man till slut börjar höra dem fastän de inte finns. Att det blir så här riktiga spökljud, eller fantomljud. Det är väl det de säger, att alltså folk som har amputerat ett ben kan fortfarande ibland känna saker från foten fast den inte ens finns. Och det är nerverna som spelar oss ett spratt. Det kan hända med ljud också. Lite grann om installationer teknikutrymmen och sånt här När det handlar om fläktrum och sånt här då God ljudisolering kräver utrymme. Utrymme är vår hård valuta den, den är jätteviktig att tänka på. För att har vi alltid utrymme så kan vi alltid åtgärda problemet. Men för att åtgärda ett problem så kostar det konstruktionshöjd. Och finns, har vi då skohornat in alla grejer, om vi har tagit fläktaggregat på flera ton och tryckt det in i ett hörn allt det som går, då, då, har vi inget, då kan vi inte göra någonting. Men det är bra om man på något vis kan bygga in en viss buffert i lösningen utan att den blir onödigt komplex, så att man har framtida åtgärder som är möjliga. Nämen! Min dörr öppnas. Hej. Jag är fortfarande i sändning här. Ja. Jag är i livesändning. Ja, ska han få komma med ut. Gibson! Kom! Min fru kommer här och ska ta ut oven på promis. Ja. Så. Hej, <laughs> hej. Hey. Ja, sånt som händer i livestreams. <laughs> Nej, men som sagt, Men Det är bra att ha, ha en liten buffert här för eventuella framtida åtgärder. Om det blir problem, så kan vi alltid göra något. Allt går att lösa under förutsättning att det finns tillräckligt utrymme. Och Det kan ju vara att lämna en liten spalt på fläkt, mellan fläktaggregat och eller, väggar in till hyresgäst. Om möjligt, ställa aggregatet på en, på en liten plattform så det kommer upp från golvet. Då kanske vi kan lägga in något ljudisolerande material under det för säkerhets skull. I framtiden. Det är inte säkert att det behövs, men kanske. Så, nog om installationer. Nu är vi inne här mot slutspurten och det blev en lång föreläsning det här idag. men det, så får det bli. Buller från yttre källor, trafik, järnväg etc. kan ju vara flyg också. I juni 2015 så ändrades de svenska bullerkraven från 55 till 60 dB i fasad för små bostäder, mindre än 35 kvadratmeter, till exempel studentbostäder. Man bor ju där en tillfällig tid under sitt liv och då är det inte kanske fullt så viktigt att man har lika bra krav på dem som på fullstora lägenheter där man kanske bor i decennier. Den första juli 2017 ändrades kraven igen till 65 dB för de här små lägenheterna. Och nu ändrade man även kravet för, alla, förlåt, kravet för alla bostäder ändrades också, från 55 till 60. Så nu blev det alltså så att även för stora lägenheter så blev det nu samma krav som tidigare gällde bara för de minsta. Och det här var ju då en, ett sätt att möjliggöra byggande på fler bullerutsatta områden, för det, det är ganska bullrigt inne i städer och urbana miljöer. Det kan bli svårt att, att bygga på ett vettigt sätt då. Men genom att ge snällare krav så ska man då frigöra fler möjliga byggnationer. Men då är det en viktig grej att tänka på sånt här att bara, ja, men det var 5 dB, det är väl inte hela världen, tänker man om man tänker linjärt. Det är ju 55 till 60, det är ingen jättestor skillnad. Men om vi funderar lite extra på det där. LEQ vid en byggnadsfasad är 55 dB med ett trafikflöde på 5000 fordon års... trafik. ja vad det nu står för medeltal per, per dygn 5000 Så frågan är då, hur många fordon, och det är, motsvarar en ökning i bullernivå av 5DB? Så att går man då från 55 till 60 Hur många fler fordonspassager pratar vi om? Med 5DB? Och här har vi då vi har 55 ursprungs ursprungsläget. så om vi går upp från 55 till 60 då. Då blir det 16 000 fordon. Och det här är lite intressantare när man tittar på det ur det perspektivet. Det är, det är lite drygt en tredubbling av trafikmängden som det handlar om. Och ökar vi 10 dB. Nu är 50 000 fordon. Är man inte medveten om det här med logaritmerna så kan man tolkar det här lite knasigt ibland om det vill sig illa. Så det är bra att känna till. 5 dB är ganska mycket, 10 dB är extremt mycket. Då ska vi ta och lyssna lite grann också här. Jag har lite exempel på hur du kan låta, ljudtrycksnivå vid fasad. På, I det här första fallet har vi då 40 meters avstånd mellan vägen och fasaden. Så har vi trafikmängd 5000. Sen ska vi lyssna på samma grej fast man ökar trafikmängden till 16 000 Och se hur, hur skillnaden blir. Och sen på slutet har vi då också då en som är 5000 fordon men med minskat avstånd. Och hur de här olika karaktärerna blir. Så vi kör. Jag ska se om jag har... Där. Har vi till och med och jag har Nej, telefonen har somnat. Fånigt. Man kanske måste skaffa sig en, en riktig extra liten webbkamera här för att få det här att lira. Kom igen då. Ja, sådär. Ja, nu, nu står det ett par högtalare här på bordet. Och så har jag ljudnivåmätaren här på ett stativ bara ute i rummet som vi, som vi kan lyssna på. Ställer den en liten bit ut sådär va. Se så den är igång. Ja, den lirar. Då ska vi lyssna. Ska jag bara muta ner micken också mellan varven här. Sådär. Nu ska vi lyssna på samma sak fast eh, vi ökar trafikmängden till 16 000 Och Det är den här höjningen från lq 55 DBA till lq 60 DBA. Maxnivån är densamma fortfarande. För avståndet är ju lika. Det är avståndet som påverkar maxnivån primärt. Så, nu ska vi lyssna på den. Ja ni hör, det blir ju som... Det blir aldrig de här tydliga passagerna med, med tystnad mellan de olika. Det här blir det mer som ett jämnt flöde, för trafikmängden är ju så hög nu så att det kommer ju bilar konstant. Jämfört med det, med det förra fallet så blir det ju som enstaka bilpassager, och då kan vi höra dem på det här viset. Men när trafikmängden mer än tredubblas då blir det mer som ett konstant flöde. Ska vi ta den tredje och sista här nu också då. På 15 meters håll, men de är det ursprungliga fem, flödet på 5000 fordon. Då får vi en ekvivalentnivå på 60. Så den, den är ju lika som den förra, den var också 60. Men här händer något med maxnivån, för nu har avståndet krympt. Så låt oss höra den här då. Ja, ni hör den här också, den blir ju, det blir passager där det är... Det blir väldigt tydligt att höra enskilda passager av, av, av enskilda fordon här. Och topparna blir markant högre här än vad det blev på de tidigare. Så det är som tre, tre fall här som upplevs väldigt olika. Och Det blir också tydligt i det här fallet att man kan ju som inte... Man kan ju inte bara titta på den här ekvivalentnivån och säga att 60 dBA ekvivalent och 60 dBA ekvivalent i det här fallet. Upplevelsen är ju väldigt olika på grund av de här maxnivåerna. I det här fallet är ju ekvivalenten relevant men här är det mer maxnivån som styr. Eftersom i andra perioder är det ju väldigt tyst. Så vi behöver både ekvivalent och maxnivå här för att kunna fånga upp flera tänkbara scenarier. Men Det här skulle ju kunna vara typ Essingeleden, Sveriges mest trafikerade väg, där det matar på med mängder av bilar. Då får man ett, ett ganska kontinuerligt ljud. Då är ju inte maxnivån intressant för vi kan inte urskilja enskilda toppar. I det här fallet kan vi väl visserligen göra det, men om alltså, du säger att det ska vara 160 000 fordon, då skulle det väl kanske bara bli som ett enda rakt streck till slut. Medan om vi pratar en sån här väg, kort avstånd, lite trafik, men det kommer bussar som startar och stoppar vid en håll, håll, busshållplats. Då blir det väldigt starka enskilda passager. Och då är inte ekvivalenten relevant, i förhåll... då är det ju maxen som spelar roll. Så, då ska vi se här vart vi ligger till. Nu ska jag avsluta lite grann här nu med fasadisolering. Och då har vi ljudtrycksnivån från externa källor. Det går då till så här att man beräknar ljudtrycksnivån utomhus i en 3D-modell. Man sätter upp nivåkurvor med höjdskillnader och dalgångar och allting sånt där. Stoppar in byggnaderna där de står och vägarna och sånt. Och då kan vi simulera fram dem med kartor så vi ser vad har vi för nivåer utomhus. På olika höjder över mark också till och med kan vi få ut en väldigt detaljerad grid. Ju mer detaljerad vi körde, så längre tid tar det att beräkna. Men man, man kan få fram... För att till exempel ta reda på vad ska vi ha för fönster ljudisolering på olika våningsplan i det här tolvvåningshuset? Och, och verkligen dimensionera exakt utifrån hur det ligger till. Fasadens ljudisolering den kan man då mäta med högtalare. Det går till exakt på samma sätt som en ljudisoleringsmätning med, ja, men med den där högtalaren. Fast skillnaden är att när man mäter utomhus brukar man ha en riktad högtalare. Den där är ju rundstrålande åt alla håll. Medan alltså utomhus tar man en, en som är mer, lite mer som en kilformad och så skjuter man precis på den fasaden man är intresserad av. Det som går bakåt är inte relevant. Och man kan ju då antingen Ja, mäta fasaden i laboratorium eller ute i fält. eller Man kanske även till och med också kan räkna fram den i ett beräkningsprogram så man får någonting sånt. Man vet att det här är reduktionstalet som gäller för den här ytterväggen. Och när, när fasadens ljudisolering är känd och ljudtrycksnivån utomhus är känd, med hjälp av det kan vi beräkna fram inomhusnivåerna. Vi vet att nivån utomhus är 80 och så vet vi att väggen den, den dämpar med 50 ja, då blir det 30 kvar inne. Och eh, Man kan också säga att fasadens totala ljudisolering dimensioneras av maxnivåerna OM de ligger minst 15 dB över ekvivalenten. Till exempel bussgata, eller flygtrafik eller helikopter. Jag bodde själv på Öbacka tidigare nära sjukhuset och det var mycket helikopterpassager. Och då blir ju helik helikopterpassagerna som dimensionerar eh, trafikbullret. Och, och, <coughs> och ligger de då? Ja, men det var som i det här lyssningsexemplet vi hade tidigare också. Det var det ekvivalent på 60 men topparna var på 77. Då ligger vi minst 15, det över och då blir, då blir maxen dimensionerande. Men är, är det mindre prominenta maxtoppar, ja, då är det mer ekvivalenten som slår. Här är några bilder från en bullerkartläggning av Umeå och centrum. Och här ser vi de olika vägarna och trafikmängderna. Ni ser alltså att bullernivån sticker iväg mer ju mer trafik som går på den respektive vägen. Och här har man då olika, på hela dygnet, då, ekvivalent nivå. Och så i en skala i steg om 5 dB för varje färgzon. Så här. Då utifrån en sån här då, om man vill räkna fram då vad man ska sätta in för fasader och fönster på en byggnad. Då, då har jag ett exempel här nu från några av de väl, väldigt bullerutsatta husen i Umeå, och kanske till och med de mest bullerutsatta i hela stan. De ligger här nere på andra sidan älven. Så vi, vi zoomar in lite mer här. Ni ser, nu ökar ju även noggrannheten i beräkningen. Och det är de här kakorna jag är intresserad av. Så det är lila, mörklila där till och med. 70 till 75 dB. Vi fortsätter att zooma. Där, nu ser vi en skilda huskropp. Och vi ser hur det läker in på innergården också i öppningarna mellan husen. Så det går ju att få väldigt precisa värden. 70-75 dB ute vid fasaden. ganska höga nivåer här. 65 till 70. Ja, så kan vi, kan vi gå vidare då nu och titta på ett enskilt hus här. Ska vi sitter och tittar på vilket av husen det kan tänkas vara. Jag tror det är jag tror det är den här, längst upp. Det spelar roll. Men då, får, då kan man ju alltså få fram det på det här viset nu. Förvåningsplan 2 och 3. Så kan vi titta. Den här sidan av byggnaden, där ligger det på under 50. 50, 50, 50. Vi får väldigt specifikt, så här, rum för rum verkligen, vad vi har för ljudtryck ute. Och utifrån det kan vi nu sätta in här riktigt riktigt finlira fram precis vilka fönster som behövs. Och när det är väldigt höga bullernivåer, då blir det här relevant, för att fönster är jättedyrt. Så vi vill verkligen se till att vi, att vi inte sätter in bättre fönster än vad, än vad som krävs. Det är ju så att kostnaden ökar ju exponentiellt. Ju bättre fönstret blir, desto mer kostar varje decibel. Så börjar man få fönster som kräver mer än kanske 40 och uppåt, då, då skjuter kostnaden i höjden. Och därför är det väldigt motiverat att gå in och göra en sån här grej, att man verkligen skräddarsyr lösningen. <hör> och så som ni ser här, plan 2 3. Man, man får ju då göra det här då för, man gör det för varje våningsplan till och med om det är extremt och, och, och räkna fram våning för våning och sätter in rätt fönstertyper. Eh, då kan man också då använda ett sånt här så kallat re resulterande reduktionstal. Det här är en, en formel som man kan använda för att räkna när man har olika delytor. Ja, men som i det här enklaste fallet, att vi har en väggyta S1 och så har vi en S2 fönsteryta. Vi har ett visst antal kvadratmeter vägg och så har vi ett visst antal kvadratmeter fönster. Så om vi vill veta den, den där då till exempel. Det där fönstret. Då kanske vi vet vad, vad väggen har för reduktionstal. Men då kan man ju med hjälp av de här olika formerna lö, lösa ut då... Ja, alltså i det här fallet blir ju LS, ja men det blir ju det som låter här ute. Lila. Medan LM, det blir ju då det aktuella bullerkravet då från BBR om det var 30 dB ekvivalent. Så om vi har 75 här ute och 30 där. Och då, då har vi 75 minus 30 blir 45. Så kan vi stoppa in då i, i den här formen. S är ju känd. Absorption i mottagarrummet är ju också känd. Och då kan vi räkna fram vad, är det för Vad blir det dimensionerande reduktionstalet? Vad är det minsta R vi måste ha för att det här ska bli godkänt enligt BBR? Och sen kan vi då bryta isär den med hjälp av det här och verkligen ta fram... Vi vet att fönstret har si så många kvadratmeter och väggen har si så många kvadratmeter. Och så kan vi då stoppa in då olika värden på vägg och fönster och, och på det viset dimensionera fram den exakt. Jag kan inte göra det nu, för nu känner jag att min, min hjärna håller på att smälta. Jag håller på alldeles för länge med det här. Så jag bara visar det, arbetsprocessen, hur det går till. Så får det räcka så. Ett annat litet knep man kan tillämpa är när man bygger i bullerutsatta lägen, att tillämpa så, här så kallad tyst sida. För Genom att vrida huset på det här viset så får vi lite mer buller på den här sidan, på bredsidan. Men då får vi andra sidan, på innergårdssidan, låga nivåer. Och då kan vi lägga sovrum och annat här på den här sidan. Så det här blir en, kanske en betydligt bättre lösning än om man hade ställt den vinkelrätt mot vägen. Då hade vi haft 57 från båda sidorna, så det hade blivit dåligt överallt. Så det här, det här blir en bra trade-off, om man tippar den på det här viset istället. Det, det förekommer också att man använder så här enkelsidiga eller dubbelsidiga lägenheter. Och då kan man antingen ha en genomgående lägenhet som har ett, ett fönster mot Nu hör jag något igen. Här. Undrar om det Ja, vi ser om någon knackar på. Fönster mot vägen, här är det bullerutsatt. Medan här är det tyst. Och en genomgående lägenhet, då har du alltid möjlighet att vädra mot innergården. Så den här blir som mer förlåtande. Enkelsidig mot innergård, det blir kanon. För då har du tyst på båda fönstren. Men enkel sida mot väg, det här är ingen kul lösning. För då kan du inte vädra. Inte om det är kraftigt bullerutsatt. För då blir det väldigt starkt. Och det finns studier på det här som visar rätt tydligt att har man tillgång till tyst sida så minskar andelen människor som känner sig störda. Och Det här gäller att observera att även då godkända nivåer inomhus uppfylls. Det är inget problem att bygga en sån här enkelsidig mot väg. Det är bara att sätta in en kraftig vägg och kraftiga fönster så då kan vi se till att vi klarar högre ljudklasser inomhus. Men, men studierna indikerar ju att folk blir ändå mer störda av det just för att man fråntar dem möjligheten att vädra. Vilket är något som folk värderar. Men de här andra två varianterna, de, de har ju möjligheten till vädring. Åh, oh, äntligen i mål! Sista sliden här nu. Och buller från trafik tänkte jag också bara visa lite grann hur det är uppbyggt. Så vi har då bidrag från däck och väg och motor. Det är det primära som bullrar. Och då har vi totala ljudnivån här på det här tjocka svarta strecket. Nu, ja, nu kommer nog posten här. Ska <laughs> gå och ta emot den. Dröjer kvar. Jag trodde jag skulle hinna. Tjena, tjena! Hej, jag är i en livestream på Tuben här precis. Okej. Okay. <laughs> nej, så jag ska bara lägga på en signatur. Ja, precis. Åh, mm. oh, nu. Så. Ja, då ska vi se. Vad gör du för något? Jag har en akustikföreläsning, du vet nu med viruset så får vi inte hålla dem i klassrum istället så Då live de istället på tuben. Det var spännande. Ja precis, ja. men de sitter och lyssnar så jag måste gå tillbaka. Ja, men, Tack så du ja. ha! Det gott. Ja, ha en fin dag! Sådär, jag har fått paket också. <laughs> ja, jag trodde jag skulle hinna klart men Nicke. I alla fall, var var vi någonstans? Bidrag från däck, väg och motor. Ja, men vi har ju däcket som rullar mot asfalten, blir en massa buller. Beroende på asfaltens karaktär också kan det bli eh, grov asfalt, fin asfalt, dubbdäck, sommardäck. Men vi har ju också motorbuller, från avgas, förbränningsmotorn som orsakar en massa ljud. Krafttransmissionen, roterande kardanaxlar och växellådor och allt möjligt sånt här som låter. Och, och då kan man dela upp det här i två olika huvudkomponenter. att Ni ser här, hastigheten... Där, jag pekar på fel skärm. Hastigheten då, vid låg hastighet inne i stan typ. Då har vi inte så mycket bidrag från däck och väg, för man kör så sakta. Utan då är det motor och krafttransmission som, som dominerar den totala ljudnivån. Men ju fortare man kör, desto mer buller blir det från däck och väg. Och när man börjar passera 50 knyck, och komma upp i landsväg och E4-fart. Ja då, då är inte motor och krafttransmissionen längre en faktor, utan då är det däck och vägbuller som spelar roll. Och, och turbulens och sånt som blir runt bilen. Och det här innebär ju att ja, men har du en Tesla då som är knäpptyst. Den blir jättetyst inne i, i stan, för då försvinner ju det här motor och krafttransmission. Då har du det här är det enda som låter. Medans alltså, ute på e 4 i 110 knyck, då låter Teslan lika mycket som en som en eh, muskelbil med stor V8, <laughs> för där är det, andra. det är andra är däck, däck och väg och turbulens, vind och sånt som, som orsakar bullret. Så Det är värt att känna till också, jag menar att eh, även om alla går över och kör elbilar så kommer det fortfarande bullra. Bullra från, från vägar med hög hastighet, medan med låg med låghastighetsvägar kan det däremot bli en en stor skillnad. Men det, beror, det hänger också ihop med hur många är det som kör elbil? Om, om bara 10% av population, populationen är elbilar och resterande är förbränningsmotorer så då kommer det inte påverka totalnivån särskilt mycket ändå. Utan vi måste nästan byta ut majoriteten av hela fordonsflottan till elbilar för att börja se en märkbar minskning här. Och det är just det här som jag pratade om tidigare i kursen med ekvivalent och maxnivå. Att har man en Så bort Har man en äh, clear en ljudnivå, ljudnivåmätning av ekvivalent nivå och så kommer någon enskild topp sådär. Jag menar kommer 90% elbilar och så kör det förbi en förbränningsbil. men då kommer ju ekvivalentnivån Den kommer ju att pushas upp ganska mycket. Så det är därför vi måste de få bort alla förbränningsbilarna. För att kunna få ner ekvivalentnivån till motsvarande nivå som elbilar. Där har vi där ligger problematiken i det där. Och där var också min sista slide. Jävlar, Det blev två timmar och 45 minuter den där sändningen. Men det kan det vara värt. Ni får ju ta det i er egen takt och jag hoppas att ni kommer ha nytta av det här också även i framtiden. Efter den här kursen är slut. Det är lite min tanke med det här också, att jag vill ha en... Jag tänker att vi gör som en... Äh, vi kör sådär. Avslutande liten kameravinkel så blir det blir lite lökigare. <laughs> Nej, men att ni har det här som en liten referens. Att Behöver ni färska upp minnet om det här med akustik och hur var det nu det där med DBA, och DBC och störning? Så vet inte. det här ligger kvar på tuben, det är bara att gå in och kolla. Och det är hållbarhet för mig. Jag tycker det är synd att hålla föreläsningar utan att dela med sig av dem. För det finns så många andra där ute i vårt avlånga land som jag tror är intresserade av att lyssna på det här och skulle ha nytta av det. Så ni får gärna, sprida gärna om ni vet någon annan som behöver. Ja, de, dessa utbildningar har ju finansierats av skattemedel. Och då tycker jag att det är inte mer än rätt att de kommer alla i samhället till gagn. Det är min filosofi med det här. Och eh, ta hemskt gärna emot feedback, synpunkter på hur jag kan göra det här ännu bättre nästa gång. Så droppa gärna en kommentar med en sak som var bra och en sak som ni önskar till nästa föreläsningsserie. För det, det här var nog inte den sista, det kommer komma fler eftersom. då!